Jag vill önska er alla hjärtligt välkomna hit till Svenska litteratursällskapets auditorium, både ni som är här på plats i auditoriet och ni som följer med det här seminariet på distans. Mitt namn är Nina Edgren Henriksson och jag jobbar på forskningssektorn här på SLS. Rubriken för dagens seminarium är Gränsdragningar och solidaritetssträvan, möten med nya andra. Och det här är det avslutande seminariet för projektet Svenskfinlands nya konturer, identitet, disidentifikation och solidaritet i möten med intima andra. Det här projektet startade år 2020 och det har genomförts vid Svenska social- och kommunalhögskolan vid Helsingfors universitet. Och det är SLS som har finansierat projektet. Och därför befinner vi oss också nu här på SLS idag. Programmet är indelat i 4 sessioner. Ni får det presenterat för er strax lite närmare. Vi kommer att ha en lunchpaus mellan 13 och 14.15. Och sen avslutas seminariet klockan 16 och efter det blir det lite mingel här på plats. Publiken får ställa frågor under diskussionen efter sessionerna eller i slutet av sessionerna. Och då ber jag att ni väntar tills ni får en mikrofon som Vilma Sandholm, vår praktikant, går ut i salen med så att också de som är på distans hör era frågor eller kommentarer. Och de som är på distans på Zoom kan ställa frågor i chatten där. Och då ger jag över ordet till 2 av forskarna i det här projektet, till projektledaren Elina Oinas som är professor i sociologi vid SOSSOCOM och till forskaren Otso Harju som också jobbar vid SOSSOCOM. Varsågoda. Tack Nina, tack SLS för det att vi får vara här. Välkomna alla. Tervetuloa, welcome. Mures boahtin, chico dives. Hur man än säger välkommen så känns det lite fel. Och språk är alltid uteslutande men också ett tvång. Så idag talar vi svenska för att det här är Svenska litteratursällskapets seminarium. Och vi tycker kanske att det är ändå viktigt att också de här diskussionerna förs på svenska i det finlandssvenska rummet. Så det här är en obekväm sak men att vi upplever att det här är en diskussion som vi vill ha här. Och det är jättefint att vi har fått ha det här projektet och nu det här seminariet och att ni alla är här. Och så presentera programmet. Ja, ska jag tala här vid mikrofonen så hörs det. Vi har egentligen 10 texter idag som formar någon slags manus, någon slags enhet. Vi kommer ha 3 diskussionssessioner och före det kommer Helen Korpak att presentera. Vi börjar nu, vi har 2 sessioner före lunchen och sen en efteråt och förhoppningsvis kommer vi att ha åtminstone en halvtimme till slut att ännu summera och diskutera dagen. 2 sessionerna av de här panelsessionerna kommer att vara på svenska och en av dem kommer att vara på engelska. Och jag skulle vilja säga ännu det att publiken får också ställa för vår del frågor på engelska ifall det känns bekvämare. Ja, jo, jättegärna. Alla får tala sitt språk, men de som kan tala svenska. Ja. Och olika sorters svenska hoppas jag. Ja. Vill du säga allas titlar och namn? När vi presenterar kanske dem sen ännu före varje session så det kanske... Jag tänkte bara att för att vi har ändå möjligheter att diskutera under pauser och så kan det vara skönt att alla får veta ansikte och namn på de här som presenterar idag redan nu för de som är på eftermiddagen. Ja. Så stig upp och vinka lite när ni hör ert namn. Ja, så efter introduktionen kommer det vara Helen Korpak. Och sen i sessionen efter det har vi Xin Liu och Salla Aldrin Salskov. Och där kommer Maïmouna Jagne-Soreau att fungera som extern kommentator. Efter det har vi en session med Pia Mikander, mig själv och
Elina Oinas. Ja. Och Minna Seikkola kommer där att fungera som extern kommentator. Sen har vi lunchpaus. Och efter det en session med Saga Rosenström. Ja, det är där. Anna Avdeva och Olivia Mori. Olivia. Och Anna Avdeva kommer att vara online. Och Salla Aldrin kommer att vara extern kommentator där. Mm. Och det var hela den dagen. Ja. Jepp. Ja, men gärna alltså, vi tycker att det är jättefin sal och det är roligt att vara här på SLS. Men det är också lite högtidligt. Så jag skulle vilja säga att ta muntur när ni vill. Vi får avbryta varandra. Vi kan men försöka. Vänta på mikrofonen. Vänta på mikrofonen för Zooms skull. Att det finns en länk till Zoom. Och där följer några, men det är inte många. Så jag tror att vi kanske trivs bäst om vi inbillar oss att det inte är ett störande element. Utan liksom, det här är work in progress och vi vill ju diskutera. Alla frågor är ännu lite öppna. Det här är inte lätta frågor. Så vi vill gärna höra annat än bara presentationer. Det här projektet började 2019 då vi skrev en plan och nu känns det som en evighet sen. Då fanns med Liu Xin och Ali och your work back then was the idea behind this project, but that work has also traveled so far in these 3+ years. So everything has changed. När vi fick börja med projektet 2020 så var ju då på våren covid en verklighet och coronan har påverkat allt mycket mer än vad vi förstod just då. Men det att båda de här initiella skribenterna och forskarna är här nu så betyder jättemycket för mig. Tack att ni startade här och tack att ni är här ännu kvar. Jag tror att era vägar har farit vidare. Det hände nämligen så att de fick båda annorlunda projekterbjudanden och längre tid och då fick vi sen tänka om och istället kom Otso och Saga Rosenström och jobba här och sen en hel massa jätteintressanta andra forskare som har skrivit bidrag till någonting som vi drömmer om att bli en bok. Så det här som vi ska tala om idag är inte ännu kanske definitiva resultat men nog resultat från ett forskningsprojekt som har levt väldigt konstiga coronatider och nu försöker vi få dem ihop och tala med er om det här och vi vet att det här är inte en diskussion som är slut med den här boken utan en början. Vad vi tänkte på då var en situation där nya möten för en rätt oklar men ändå väldigt liksom tydlig grupp, det finlandssvenska, en privilegierad språklig minoritet aktualiseras. Nya möten med andra än de som alltid har funnits där som någon sorts interlokutor för Svenskfinland, alltså finska språket eller Sverige. Så att vad händer kring sätt att tänka kring minoritetens konturer när det kommer nya annorlunda möten. Och också den här frågan att har det ens uppstått något nytt? Är det ens någonting? Men att det fanns, vi liksom levde i en situation där det talades mycket om rasism och flyktingar och vithet. Så vi ville undersöka möten och sådana liksom, det som vi kallar solidaritetssträvan och gränsdragningar på en mer allmän plan och testa sådana här väldigt olika teoretiska traditioner som finns i forskningslitteraturen annanstans. Och lite testa dem på frågor kring Svenskfinland och jag tycker fortfarande att det är väldigt intressant att tänka just på liksom finlandssvenskhet för att den är både specifik och allmän och den är ganska liksom svårhanterlig och
samtidigt ganska tydlig också. Så det är liksom ett bra sån här fallstudie på sätt och vis. Men det blev då så att vi liksom egentligen kom överens om att vi egentligen aldrig kan studera just Svenskfinland. Det är inte intressant i sig, utan den liksom finlandssvenskheten kunde ses som processer, relationer, relationalitet, ett frågetecken som aldrig kan svaras på, som inte kan separeras från det samhälle, det globala, det historiska. Den existerar inte egentligen i sig. Och vi i hela gruppen, och särskilt många diskussioner med Otso som jag har uppskattat jättemycket, tog den linjen att vi inte försöker ens liksom ta itu med det här att definiera finlandssvenskhet, utan se vart det här materialet leder oss, de här olika kapitlen, och på vilka sätt berör de eller inte berör ens det här. Men just idag så känner jag att i det här välkomsttalet så vill jag ändå liksom på något vis påminna oss om den lokation vi är nu, det här liksom rumsliga, att nu är vi faktiskt ungefär nästan i samma kvarter som det här gänget. Och det liksom påverkar nog oss, och vi borde tänka att om vi har liksom, vi är samma kvarter där regeringsförhandlingarna pågår just nu, att den som tittar på banden någon gång senare så har vi nu 2023 och Svenska folkpartiet och Sannfinländarna försöker få ihop sin migrationspolitik, och för mig ännu viktigare det här med biståndspolitik och våra utrikesrelationer. Där det redan har beslutits om nya inkomstgränser för att överhuvudtaget få komma till det här landet. Att det händer saker, så kan vi låta bli att också tala om det här. Att vad är det som skapar idéer? Och på vilket sätt, egentligen större frågan, att på vilket sätt skapar idéer om det finlandssvenska och dess gränser nationell politik? Att vad är liksom, om vi skulle ta paus från det där att problematisera finlandssvenskhetens gränser och se vilka effekter olika talesätt har. Vad är det för tystnader som omringar det finlandssvenska, eller gjorde det före det blev till det här diskussionen med Rika Purra. Så kanske det är bäst att få det här undan och liksom ta ett steg bakåt och titta på forskningslitteraturen som egentligen ger oss väldigt öppen mandat för hur en ska närma sig det här finlandssvenska. Att här är viktiga böcker, till exempel då Erik Allart och Christian Starks 1981 bok som hette Språkgränser och samhällsstruktur. Finlandssvenskarna i ett jämförande perspektiv, och en relativt ny föreställda finlandssvenskhet är intersektionella perspektiv på det svenska i Finland. Och i den här första boken så tycker jag att det är en fin bok som sammanfattar hur den här liksom språkliga minoriteten är, vad den är för någonting. Och den här andra är liksom mera en fråga om att hur den skapas diskursivt genom föreställningar. Och här tycker jag att det som är annorlunda kanske i vårt projekt är att vi uppskattar jättemycket den här sortens diskussioner, men vi liksom tar ett steg och försöker fråga att vad är det som talet om det finlandssvenska skapar? Vad annat uppstår? Hurdana gränsdragningar naturliggörs? Hurdant uteslutande och inkluderande? Hurdan maktordning och självbild och problematisering om det här landet, om den globala ordningen sker genom detta? Och i vårt fall så kan det hända att vi talar om ångest eller trötthet eller medgörlighet eller helt enkelt passivitet när sådana här identitetsmarkörer träder fram. Men speciellt att hurdana tystnader och bortvända blickar möjliggör talet om det liksom egna och kulturella. Och vi vill inte liksom beskriva identiteter, utan liksom frågar att om vi känner oss bekväma eller obekväma med dessa diskussioner om identifiera sig, så vad uppstår då? Vad är det för samhälle vi skapar genom det här?
Så den här boken tar avstamp i en liksom diskussion om identiteter, men vill sen gå vidare och fråga att vad är de här välkomnaden och avståndstaganden och vad skapar de? Och vi har liksom bekanta exempel från universitet och yrkeshögskola i Vasa eller liksom, flyktingmottagning. Men vi försöker också kanske skapa ett annorlunda sätt att göra akademisk forskning. Och det kan vara obegripligt ibland, men jag hoppas att ni vågar ställa frågor och det där delta. Jag tror att vi slutar här och tar Helen som presenterar. Jag kan presentera Helen med att säga att vi är jätteglada att vi fick en liten konstnärlig inslag här, men vi har inte egentligen presenterat någonting kring det förrän nu, så här är premiär också för vår forskargrupp. Så jättefint att ha dig med. Tack. No pressure. Just det, jag har ju glömt bort det. Det ska vi se. Yes. Och då kommer jag säkert vidare bara genom att trycka på nästa. Precis. Yes. Får jag på något sätt det så här nätt så att det upptar hela. Det ska vi se. Visa helskärmsläge. Bra. Yes. Tack. Jag har ju det kanske lite otacksamma uppdrag att tala om en bok som inte ännu har utkommit. Så jag kommer nu referera till boken, antologin här, och det är kanske inte så svårt att föreställa sig vad det kommer att bli. Jag är inte kanske lika smidig på att tala eller erfaren på att tala som Elina, så jag läser mina papper ganska långt och hoppas att jag inte stakar mig allt för mycket. Men jag är då alltså Helen Korpak och jag arbetar som konstkritiker, men jag skulle främst titulera mig som konstarbetare i största allmänhet. Jag frilansar och har därför haft möjligheten och turen att kunna göra ganska mycket olika, ibland konstiga saker, och det är därför jag är här idag. Jag hade gjort bildurvalet till den här kommande antologin. Och det här uppdraget var väldigt väldefinierat och klart, men också superbrett. Och jag skulle då, gränsdragningen var den att jag skulle vilja ha illustrationer i form av 10 fristående konstverk för att matcha då de 10 texterna, eller uppväga de 10 texterna. Och de skulle tematiskt spegla antologin, men det var upp till mig på vilket sätt. Så det blev 10 sedan tidigare existerande konstverk utförda av då 10 olika konstnärer. De här konstnärerna har alla någon slags koppling till Finland, men de är sinsemellan mycket olika. Jag ville inte dra några desto större språkgränser eller fundera allt för mycket på vem som bor var eller så här. Men gemensamt är det att jag har stött på alla i den finländska konstkontexten där jag själv verkar, främst på svenska. Och utöver den här geografiska aspekten är i princip det enda som sammankopplar dem är mitt subjektiva beslut att ta fasta på det abstrakta begreppet gräns, i princip bara ordet gräns. Så det var alltså mitt ledord, eller snarare min utgångspunkt. Och i den här antologin kommer det sen att finnas en introduktion till konstverken. Vanligtvis brukar jag tycka att det är jättesvårt att sätta rubrik, och det brukar vara en väldigt frustrerande aspekt, kanske den otrevligaste för mig av att skriva. Men det var förvånansvärt lätt den här gången. Det på något sätt kom av sig själv. Det kanske inte var den snyggaste rubrik, men det kändes som det enda kanske introducerande lämpliga namnet att kalla det för hur avbildar man en gräns. Och jag tänkte kontextualisera de här konstverken helt i korthet och nudda lite vid den här frågan innan jag går in på vart och ett medvalt konstverk. De gränser som vi genom tiderna avbildar inom konsten är inte för det mesta sådana som konstruerats mellan olika människogrupper, utan sådana som skiljer oss från vad man skulle
kalla för kunskap i ordets ganska stora bemärkelse. I många tusentals år har människan skapat bilder som tjänat syfte att på ett eller annat sätt transcendera vårt torftiga jordeliv. Jag förlitar mig här delvis på otaliga arkeologers och historikers tolkning av den förhistoriska människans motivation att skapa grottmålningar, som i den funna Chauvet-grottan i södra Frankrike, varav vi här har en bild, i vilken de äldsta kolritningarna alldeles nyligen för några år sedan daterats till 36 500 år sedan. Så människan har alltså enligt allmänt accepterad teori utvecklat förmågan att skapa konst utifrån ett behov att frammana jaktlycka, att nå någonting större än sig själv och att etablera någon sorts transcendent kontakt. Och utsmyckningarna i de pråligaste av Egyptens pyramider, eller till exempel då terrakottaarmén här och här, många av våra världsarv med en stark koppling till det vi kallar bildkonst, har som avsikt att överbygga gränsen mellan liv och död. Också totem- och fetischföremål, shamanistiska hjälpmedel och andra dekorativa rituella ting handlar om människans vilja att förstå gränsen mellan denna värld och andevärlden. Den västerländska kristna kulturkanonen är också full av konst som handlar om människans strävan efter att bli förlöst och gå vidare efter att vi passerar döden. Vid konsten har människan tolkat och fantiserat kring existentiella gränser. Men det här är tankar som också präglas av ett visst slags optimism. Det här som jag just sa är tankar och det sättet att tänka på konst som jag ger mig hän ibland när jag vill känna mig som en del av något man skulle kunna kalla en mänsklighet. När jag tänker på grottmålningar eller sofistikerade dekorationer som smyckar amforor eller på 1000 år gamla illustrationer eller ritningar på näver som har bevarats på något helt otroligt sätt i syrefattiga träsk eller på ritningar i marginalerna av medeltida dokument, så känner jag hur ett slags bro mellan mig själv och föregångna generationer uppstår. Jaha, nu klickar jag bort den. Jag tror att den är här. Yes, tur. Allt har förstås sin baksida. Konsten har under historiens lopp utgjort ett viktigt redskap för styrande makter och spelar en central roll i skapande och upprätthållande av gränser i både den inre och den yttre världen. Propaganda, osanning, fabricerat bildmaterial och manipulation är fenomen som vi oavbrutet konfronteras med ifall vi konsumerar media. I vårt dagliga liv är vi också omgivna av figurativa bilder. Vi ser i nyheterna konstant bildmaterial som avbildar och upprätthåller nationsgränser och deras direkta följder och det livsstilsorienterade innehållet på det internet som brukar kallas för webb 2.0 som präglas av sociala medier glorifierar kapital, vilket bidrar till globalt upprätthållande av avgrundsdjupa klyftor mellan olika människogrupper. Så jag har därför valt att i mitt urval fokusera på konst som tar avstånd från bildförbrukningstempo av det slag som vi vanligtvis behöver förhålla oss till. Så det var alltså ett medvetet val att inte ta fasta på allt för konkreta och figurativa. Ordet gräns är mångtydigt och även om det i bokens kontext har en klar syftning vill jag lämna utrymme för tolkning. Det här projektet handlar ju dessutom om solidaritet och jag ville därför med bildvalet förmedla en känsla av hopp och vänskap och av kontakt och kommunikation. Jag har också medvetet valt att undvika bildmaterial som behandlar andrafiering genom avbildning av brutalitet, maktmissbruk eller motsättningar. Orsaken till att jag undviker de bokstavliga tolkningarna av hierarkier och gränsdragning är att jag har velat understryka betydelsen av det subtila. Bokformatet erbjuder den tid och det rum som krävs för att känsliga och nyanserade verk ska kunna andas och som sällan går att finna i vår skräniga samtid. Min förhoppning är att konstverket i den här kommande antologin ska kunna existera på liknande sätt som dikten gör i en poesisamling. Det vill säga att de kravlöst välkomnar läsaren att stanna upp och att de inbjuder till återbesök i boken. Nåja. Den gemensamma nämnaren för samtliga inkluderade verk är att var och en på sitt sätt relaterar till det här svårgreppbara ordet gränser på det sätt som de är innästlade i våra vardagsliv och tankar. Några av de medverkade konstnärerna närmar sig det alldagliga genom att nyttja igenkännbara visuella fragment. James Pruvetts
skulptur ur serien Things for Homes är helhetens tydligaste exempel på hur något värdelöst kan synliggöras och omvandlas i konsten. Med sina verk deltar Prevet i att bredda omfattningen av vad begreppet skulptur kan innefatta, såväl estetiskt som politiskt. Prevet väljer att blicka inåt i den privata sfären då han söker råmaterial för sina skulpturer och skapar talismaner av hemavfall som hushållspappersrullar och kapsyler. Utöver att Prevet i sina skulpturer utforskar gränsdragningen mellan det värdelösa och det värdefulla kan hans verk också ses som en överlappning av lek och allvar. Emma Lokala har å sin sida i sviten Sisti on Rikki tolkat oreda. Hennes målningar avbildar olika föremål men utgår inte från noggrant komponerade stillebens motiv utan de tar avstamp i det slags röra som tenderar att uppstå i vardagslivet. Färgerna i Sisti on Rikki nummer 5 är rogivande men väcker också tankar om den könsfördelning och klassaspekt som är en ofrånkomlig del av hushållsarbete. Vem tillfaller städningen och varför? Och är prydlighet en statusmarkör? Matilda Enegren avbildar å sin sida enbart människogestalter i verket Karlavägen, en del av en serie som med realism återger spontana människogrupperingar. Genom att med stor omsorg måla tillfälliga konstellationer som är alldeles för ordinära för att vanligtvis läggas märke till beskriver hon uppkomsten av ett vi. De avporträtterade ryggtavlorna av ungdomar som kommit samman rannsakar också den samtida människan som social varelse. Av Océane Bruel reproduceras en dokumentation av verket La, i vilket stommen av vad som verkar vara en stol ämnad för det offentliga rummet påklätts olika människoplagg. Bruel använder i sin konst sig ofta av oväntade material och inne i tygvecken i det här verket finns bland annat fruktkärnor och fenkolsfrön. Det omedelbara visuella intrycket för i alla fall för mig tankarna till själlösa kontorsutrymmen, men vetskapen om de gömda detaljerna tillför ett gåtfullt stråk. Frånvaron av såväl säte som ryggstöd får den obrukbara stolkonstruktionen att omvandlas till en revolt mot vardagens krav på nytta och produktivitet. Både Gladys Camillo och Elina Laitinen, vars bild kommer på följande slide, använder sig av återanvända textiler och kläder i sin konst och söker att på så sätt återknyta till såväl familje- som kvinnohistoria. Deras verk påminner om att den rigida gräns som dragits mellan handarbete och bildkonst är konstgjord och sexistisk till sin härkomst. Camilo använder sig av textilkonsten som ett sätt att bearbeta och fördriva trauma. Hennes väggbonader ser ut som tecken att värma eller gömma sig under, som sköldar mot en kall och yttre värld. Och som man ser här av titeln så finns det också ytterligare betydelser här bakom. De flesta av Gladys verk baserar sig på porträtt på människor hon har träffat och som hon har vuxit upp med i sitt hemland Mexiko före hon har emigrerat till Europa. Ska vi se här. Så. Elina Laitinen har å sin sida på en gammal bomullsklänning återgivit ett fotografi från 1965 föreställande hennes farmors mor med familjens sista ko. Bilden vittnar om en samhällsomvälvning som skedde i Finland efter 1945. Och med sin gammaldags chalett knuter under hakan ter sig Rauha som en symbol för en svunnen tid. Foto har Laitinen överfört på klädesplagget genom att låta det exponeras av solen under en längre tid ute i naturen. Med en negativbild placerad på bröstet har klänningen deponerats till naturen som i sakta mak blekt tygets yta och inpräntar Rauha i fibrernas färg. Också Lina Aalto-Setälä arbetar i samklang med naturen och söker i sin konst att ifrågasätta vår antropocentriska världsbild och luckra upp dess makthierarkier. Serien Den viskande jorden har Aalto-Setälä skapat genom att i marken gräva ner fotografier ur sitt egna arkiv och lämna dem där tills mikrober, väta och friktion satt sina spår. De resulterande halvt upplösta bilderna väcker tankar om alltings förgänglighet och oundvikliga sönderfall. Inte bara i relation till den fysiska världen utan också gällande mänskligt minne och verklighetsuppfattning. Charlotta Östlund får å sin sida naturen att helt stanna upp. Verket Bukett är konstruerat av riktiga växtdelar som kronblad som vart och ett för sig placerats in i verket. Möten mellan det hårda och det spröda är på ett symboliskt plan väldigt brutalt. Människans absurda relation till naturen gör sig påmind på ett finkänsligt sätt.
I Minji Huang Kims Hikokigumo Vapor Trail avbildas bildurvalets enda uppenbara linje. Ett diffust vitt stråk på en ljusblågrön botten. Det här är något helt annat än en gräns dragen på en karta, och verkets namn antyder i själva verket en överskridning av nationsgränser. Vapor Trail är ju då kondensationstrimmor som uppstår efter flygplan. Det här är en linje som briserar av rörelse och som motsätter sig rigida gränser. Det är på väg att förvandlas och kanske till och med försvinna. Vad som sker utanför bildområdets gränser är upp till betraktaren själv. Och då kommer jag till det sista verket, och i det vill jag återkomma till det jag talade om i början, nämligen konstens potential att kommentera och behandla det ovetbara, det som ligger bortom förståndet. Carl-Henrik Edlunds klassiska svartvita fotografi kan tolkas som en andlig bild laddad med en kristen symbolik. Men i mitt urval hyser jag en förhoppning om att verket också kan ses som en hyllning till transgression. Den visar oss vad vi har att vinna då vi strävar framåt och vidare. Tack. Yes. Tack. Och ursäkta för stakningarna. De var relativt få. Ja, tack. Och då är det tur för den första panelen. Tusen tack Helen för en väldigt fin introduktion. So next, yes, please do find your ways here. Yeah. All sit there all day, Yeah. so that you sit there all this time. Yeah. Yes. So we have Liu Xin from University of Karlstad in Sweden, and we have Salla Aldrin Salskov and Ali from the University of Helsinki, and Maïmouna Jagne-Soreau as an external commentator and also from the University of Helsinki. And as mentioned before, this discussion will be in English. Thank you so much. Ja. No. Ja, och jag blev ombedd att säga att publiken kan ställa frågor på svenska också i den här sessionen. Varsågod. Hej, jag heter Liu Xin och nu, förlåt, confused, sorry, I'm Liu Xin and I now work at the Karlstad University as a senior lecturer in gender studies. So today I will present my chapter for this book, and I'm really, really grateful for being part of this project from the beginning. It's been a really great pleasure. Okay, so it has been argued that the contemporary political juncture is characterized by multiple forms of crisis and the failure of imagination. So I just took a couple of examples, as you can see, that describes that we are now facing a crisis and that we just have to and we must imagine differently. Oops. So, for example, in David Graeber and David Wengrow's recent published book, The Dawn of Everything, which is a highly influential book that promises to open up new imaginations of freedom. I quote, they write, "One gets a sense that indigenous life was, to put it very crudely, just a lot more interesting than life in the Western town or city, especially insofar as the latter involved long hours of monotonous, repetitive, conceptually empty activity. The fact that we find it hard to imagine how such an alternative life could be endlessly engaging and interesting is perhaps more a reflection on the limits of our imagination than on the life itself." So in recent years, I started noticing that imagination is nothing new. There's a lot of discussions about how to talk about imagination and how we need to critically imagine and so on and so forth. But in recent years, especially in relation to what Nancy Fraser calls the triple crisis,
there's been a lot of discussion about why and how we need to imagine differently. So imagination is often understood as the capacity to envision and desire things beyond and to articulate the failings of the status quo. And it's usually attributed with quite a lot of transformative potentials. So for example, this is a quote from one of the, I think it's a conference that took place last year around this time. This is from the conference Call for Paper, and it writes, political imagination is a generative force that is inherently intersubjective, affective, material, and social. It can animate and mobilize diverse political projects, agents, and effects. By envisaging alternatives to the existing social order, political imagination can enable social dreaming and destabilize conventional ways of thinking that tend to restrict us to a narrow repertoire of political possibilities. And so I think this is really important to highlight that the point here is not about not to imagine. I'm not saying that we should not imagine. I think imagination is really crucial. But one of the questions, though, I'd like to ask and ask all of us to think with me is what exactly constitutes imagination? What differentiates alternative imaginaries from the dominant ones? How is the temporal relation between, for example, present and future understood in these different modes of imaginaries? And how exactly should we or can we imagine differently? Despite the recent critique and celebration of imagination, the question as to what constitutes imagination and how dominant modes of imagination can be challenged and alternative imaginaries fostered remain unaddressed. As Sheila Jansenov and Sang-Huyn Kim note, they have been writing a lot on the socio-technical imaginaries, which is one of the most cited discussion on imaginaries, in especially science and technology studies. So they write that the temporality of the dominant imaginary is one that is prescriptive, preemptive, and enduring. By enduring, they mean that it really takes hold in the individual and collective psyche. So although multiple imaginaries could coexist on various scales, the dominant material, epistemic, institutional, and technological arrangements provide a specific content and grammar of imagination, and in so doing, limit what could and should be imagined. And this is what they have been trying to argue. And so in view of this, the question that still needs to be asked is this: whether the imaginary practices and the utopian projects that they are set to enable would ultimately disappoint. If imaginability is actually conditioned upon and defined by the very epistemic and material conditions that they are set to disrupt. Is radical difference through imagination actually unimaginable? So in my chapter, I try to actually contextualize the question of imagination more specifically in imagined communities, and asking about the temporality of imagination and how it forms communities. And there's been quite like a lot of discussion on the inclusion and exclusion dynamics of communities, but I am, less interested in asking about these different dynamics than turning the question around and asking how certain assumptions of what constitute a community actually anticipate and configure imaginary process. So I'm turning the question around a little bit. And here I draw on quite a lot on Elizabeth Freeman's recent book, Beside You in Time, Sense Methods and Queer Sociabilities in the American 19th Century. Freeman tends to the temporalized bodies and subjects, and I quote, "the frequency, pacing, rhythm, and duration that tunes bodies to one another even in the absence of physical contact." Freeman draws on Foucault's theorization of the two opposing ways in which time functions as the main instrument of control that forms bodies and embodied subjects in the 18th century. On the one hand, time produces the new natural, docile, and modern body. The body is singular, quote, "stable, measurable, and separate from other bodies."
and is the body proper to the antagonized subject of liberal rationality, end quote. On the other hand, and at the same time, these bodies became synchronized and constitute, quote, collective human punctuality itself, end quote. In producing temporal arrangements with, in, through, and against the dominant temporal politics of identity, the embodied temporality of simultaneity produces modes of disidentifications. This identification, according to José Muñoz, another author that I engage with in this chapter, is a mode of willful identification that draws from dominant categories of identification to activate alternative senses of self. To disidentify, according to Muñoz, can mean to read oneself with, in, against, and through the time of a community, its past, present, future, and its object of identification, that one is not seen to belong, and in so doing, reimagining it. Importantly, this challenges the sense of a flat, horizontal, homogeneous sense of imagined communities, all the while opening up possibilities for alternative imaginations of a community beyond the existing scripts of community as either exclusionary, oppressive, or as a romantic ideal of solidarity and resistance. So I will now turn to this. This is a case study that I analyzed in the chapter. It's a video installation produced by Minna Rainio and Mark Roberts in 2012, but I thought to play the, whoops, sorry about that. I'm gonna play this as I talk, just to disrupt the atmosphere a little bit. So let's see if this works. Oui. Okay. So this video installation, as you can see, features non-native Finnish citizens singing the Finnish national anthem. Its single screen version, as shown in the first image, is actually like this one, was exhibited in Esplanadin Lava in the heart of Helsinki on the Finnish Independence Day, December 6, 2012. As Rainio and Roberts explain, the aim of the video is to provoke different imaginations of Finnishness against the backdrop of a migration and a multiculturalism. It recreates the scene of singing the Finnish national anthem with bodies who have been considered not fitting into the typical definition of being a Finn, and invites the viewer to consider what makes the scene feel familiar and or strange. Given the significance of the Finnish national anthem as an object of identification, symbolic representation, and affective attachment, the video installation effectively reviews and raises questions about the assumptions undergirding the dominant imaginary of how the national community should sound and look like. So visually, as we can see, each of the singing body is presented in a square frame with white backgrounds, background, but the whole background is black. So this produced the kind of sense that these frames almost resemble like a passport photo or like ID photos. And the background and the sharp edges rigidly confined within the screen give rise to association of various documents required for applying for visas, residence permits, and citizenship. They also hint at the practices of migration policy as a control and discipline regime wherein the migrant body is rendered hypervisible so that their true identities are examined, investigated, and verified. Read through the lens of time, the parallel positioning of the frames and the synchronized movements of the mouth provoke two senses of time. That is, the time of the individual migrant who is subject to the time frame of migration policies, such as the valid duration of residence permits, the year of residency required for applying for a citizenship, the waiting time for application of different permits. And, meanwhile, the second sense of time is the synchronized time of migrant bodies, which are coordinated in a scene of singing according to the rhythm of the national anthem.
So for Rainio and Roberts, they said that they are trying to produce a sense of a choir that consists of different separate moments from individual participants solo singing. The difference among participants singing is discernible in the various embodied qualities of timbre, rhythms, intonation, and accents. Unlike the sharp edges of the frames visually separating the bodies, the audible differences are more subtle and dynamic. They blend into each other, forming new qualities at each repetition. As Freeman writes, quote, "Perceiving rhythm is generally a matter of moving, which makes the perceiving subject a rhythmic object," end quote. In the case here, this rhythmic activity is synchronized, including mimesis between sounds and movements that are distinguished by various styles, gaps, dissonances, relays, and overlaps. The rhythmic activity of singing the national anthem in which the perceiver participates offers up a sense of simultaneity wherein the perceiver does not simply try to locate and identify the migrant bodies and the meaning of the performance in relation to questions of national identity, but also, at the same time, they take part in the rhythmic collective that is shaped but not determined by the dominant scripts, narratives, and imaginaries of Finnishness. The video installation compels rethinking of the contingency of Finnishness by, for example, raising the question of what the bodies that sing the national anthem look like and sound like, and by making audible and visible the embodied repetitions required for maintaining and reproducing the dominant imaginary of Finnishness. Moreover, and at the same time, incorporating the perceiver in the singing of synchronous rhythmic activity of singing the national anthem, the video installation effectively renders the perceiver the subject and object of the rhythm. Rather than simply identifying with or against dominant identity markers, the perceiver is invited to invest new senses, meanings, and significance that resonate with, work against, or become completely relevant to the dominant imaginary of the formation of national community. These imaginaries may be short-lived and not made into fully formed narratives, nor do they necessarily lead to social formations in recognizable forms, but they are important nonetheless. They provide moments where modes of being with may exist alongside, in, against, and through the defining parameters of the dominant imaginaries of the nation and the bodies that constitute it. Thank you very much. Okay, let's see. I'll try to. So my presentation is in two parts. So I will partly respond to Alice and Liuxin's papers, and then I will partly talk about my own contribution, which I will do in Swedish. So I will start with my own contribution, and then I'll go on to the papers. Jag heter alltså Salla Aldrin Salskov och jobbar som postdoc-forskare vid SOSOCOM och har skrivit en del om genusvetenskapens eller den feministiska forskningens teoretiska och metodologiska utgångspunkter och försökt också vidareutveckla vissa frågor som jag ser som centrala där. Och i mitt bidrag till den här antologin diskuterar jag frågan om gränsdragningar och solidaritetssträvan som en teoretisk metodologisk utmaning inom genusvetenskapen. Ett av fältets centrala vetenskapliga anspråk handlar dels om forskningsetiska och politiska diskussioner, dels om forskarens positionering och självreflexivitet, det som man ofta med Donna Haraway refererar till som situerade kunskaper, dels om den intersektionella feminismens syfte att belysa komplexa och samverkande maktrelationer. Och i mitt bidrag utgår jag dels från Robin Wigman och Matt Brims, två amerikanska forskare inom queerforskningen, som beskriver hur genusvetenskapen, eller det som de kallar identitetskunskaper, fält som är intresserade av olika frågor relaterade till identitetskunskaper, präglas av en explicit önskan och en vilja att studera för det goda, som blir då tongivande både för den feministiska och den antirasistiska analysen.
Wickman och Brim frågar vilken följd denna önskan om att en disciplinär praxis kan bidra eller ska bidra till social rättvisa får för forskarens självreflexivitet och förförståelser. Och genom att uppmärksamma hur dynamiken inom samtida diskussioner om feminismens teoretiska och metodologiska anspråk, dess politik och etik skapar olika spänningar för fältets forskare, belyser jag vikten av att uppmärksamma det jag kallar olika epistemiska vanor, framförallt epistemisk vithet och dess betydelse för kritiken av och upplösandet av olika former av annanhet. Och i mitt bidrag strävar jag alltså att problematisera vissa tendenser som jag ser att finns både inom aktivism och akademiska diskussioner, också samhälleliga diskussioner, där man då strävar till att belysa komplexa maktrelationer, men samtidigt finns det en tendens att också befästa mer eller mindre medvetet precis de maktrelationer man säger sig vilja ifrågasätta. Och det här har lett en tematik som också diskuteras inom det som kunde karaktäriseras som den kritiska teorins kris. Som Liu redan nämnde så står vi inför många olika kriser. Och en av kanske den, om man tänker på den kritiska teorins bakgrund och självuppfattade radikalitet, så är liksom en kris vi står inför att många av dess insikter har blivit så att säga mainstream. En amerikansk kritiker skriver att både The Time, och jag skulle kanske lägga till Hufvudstadsbladet, talar flytande intersektionalitet. Och han skriver, och jag citerar, HR-tjänstemän utsätter e-postmeddelanden för dekonstruktiva läsningar medan biologi- och redovisningsavdelningar hyser adepter inom representationspolitiken. Slut. Han frågar vidare vad en professor inom samhälls- och kulturvetenskaperna längre kan lära någon om ras, klass och kön. Vad kan alltså en professor lära som inte hen kan lära sig på internet eller serier på Netflix? Så den här krisen handlar dels om frågor om forskarens positionering och förförståelse, men också förstås vilken typ av politiska anspråk som kan göras i genusvetenskapens eller andra kritiska discipliners namn. Och jag kan bara ge ett exempel då, på hur den här typen av spänning kommer upp också i liksom, ja, mera mainstream-diskussioner. Och här tar jag ett exempel ur en diskussion om identitetspolitikens betydelse i Hufvudstadsbladet, där Nicolas von Kremer skriver i ett inlägg att identitetspolitiken är precis just en apolitisering, nämligen en förskjutning från ekonomisk-politisk analys till ett vurmande för ras och kön, vilket skapar totalt oanvändbara kategorier som vita män, kvinnor och minoriteter. Och vidare att om det är någonting som gör oss blinda för maktkonstellationer är det den av maktintressen påhejade identitarismen. Von Kremer menar vidare att det här i den identitetspolitiken där den vita självgodheten och den koloniala attityden bevaras och idén om en universell likvärdighet dukar under. Samtidigt som han är kritisk mot identitetspolitikens diskurser anammar han en av den kritiska teorins analytiska verktyg, nämligen han visar på hur identitetspolitiken fungerar performativt, just för att den skapar det den nu säger sig representera. Men samtidigt talar han för ett av dess centrala begrepp, nämligen rättvisa. Identitetspolitikens uppmärksammande av samhälleliga maktrelationer och deras effekter bottnar trots allt i reaktioner mot orättvisa och skillnadsskapande processer som i sig inte har någon teoretisk grund. Utan idén om en universell likvärdighet skulle alltså inte identitetspolitiska anspråk ha någon mening eller kraft överhuvudtaget. Det finns alltså en spänning mellan att å ena sidan synliggöra olika kulturella föreställningar kring skillnad, till exempel att vara fattig, rik, kvinna eller man, vit eller svart, präglar mänskligt handlande och sociala relationer, och att samtidigt upplösa och ifrågasätta de skillnader som man vill belysa och kritisera. Ja, så det här är en kort bakgrund till mitt eget bidrag, och nu vill jag gå vidare till en kommentar då till de andra panelisternas bidrag som jag kommer att läsa på engelska. The work of imagination and community building has always been part of political engagement, in particular activist and academic movements aiming for societal and cultural change, as means to challenge and disrupt existing world orders. However, as Liu notes in her paper, it is often dominant material, epistemic, institutional, and technological arrangements that shape what we may call the grammar of imagination, limiting what in fact could and should be imagined. I will elaborate on what this may mean for how we can think,
critically about forms of engagement, thinking, and critique as means of disrupting othering, otherness, that may in fact diminish the transformative power of activist and academic engagement despite its proclaimed imperatives of change and politics. A quite obvious example of how societal formations limit our imagination can be seen in relation to what the current advanced capitalist order means for the shaping of our relations, not only to our environment or to life in a general sense, but to each other. So what does it mean that we lack not only alternatives, but the imagination to envision other ways of thinking about, for example, the economy, other ways of living, thinking, and being, or ourselves? When what is valuable is dictated by economic terms, when nature and our living conditions is capitalized and seen as a source of extraction, poverty is conceptualized as natural, rather than as an effect of systematic exploitation, and an elderly population is spoken of in terms of consuming or being costly. Art is translated to the export sector or well-being, then destabilizing our conventional ways of thinking may only seem to function as a gesture of alternative possibilities, rather than actually presenting radically new formations for change that would rearrange our fundamental living conditions in ways where nature or the elderly or art are not capitalized, but seen as invaluable in themselves. In writing about solidarity in the unknown, Ali describes the solitude and despair that may arise when a universal sense of disaster or difficulty of facing the impossibilities of changing one's own conditions arise. Writing about doing research in exile, he also thematizes what he calls, and I quote, agonizing senses of misery and loneliness in academia, end of quote, asking about the sense of absence, how one becomes unknown in the attempt to make sense of and transcend one's limits of engagement, estrangement. Ali asks about the role of faith, considering the domestication and commodification that characterizes our work, our disciplines, and how we can navigate what he calls the convulsive cycles of hope and despair. How can we regain faith in our pursuits? And I think this is a really relevant question, not only raised in the presentations, but in particular for the field of gender studies as such. By reading Hanna Lutz's novel Vildsvin as an effective depiction of his experience of political academic work, he addresses the paradox of a quest for community and sense, and the alienation driving this quest. And I quote, where he writes, there is a desperate longing for collective recovery and a simultaneous skepticism about the possibility of recovery, which reinforces the sense of alienation, end of quote. So in presenting the analysis of the Maamme vårt land, our land video installation, and Ali writing about the sense of absence and alienation, they raise questions about the possibilities of critical and hopeful identifications that could ground alternative imaginations. They raise questions such as what differentiates alternative imaginaries from the dominant ones, and what are we to make of the insight, and here I quote Liu Xin, or what she already mentioned in her presentation, if imaginability is conditioned upon and defined by the very epistemic and material conditions that they are said to disrupt, end of quote. Where does that leave us, and where does that leave critique? This I take to be a real, urgent, and decisive question to investigate and reflect on, regarding what the political, moral, and existential effects are of intellectual work that raises questions in a self-reflexive vein in attempts to politicize knowledge production about the nature of thinking, meaning, and thinking otherwise. And now I see I'm running out of time. So let me conclude by suggesting, as I've also done in my own work, that the risk of an infinite regress of skeptical questioning may entangle the researcher in epistemic quandaries that become blind to the fact that our responses as such, the fact that we care, that we name our research political, is already a form of possibility, a form of imagining and resistance, and showing that not everything is appropriable, and that rather life itself, as forms of love, as I think shows in the care and the kind of work that Ali and Liu Xin display, is what gives our work both its political and ethical existential urgency and meaning. Thank you.
Hi. Thanks, Liu and Salla. So my text is about research and academia in the place of crisis and thinking and getting frustrated. What are we doing here? There are different aspects of the text that I want to expose now, but first I want to summarize that it's about this sense of frustration and still panic in trying to find solution to crisis, to alienation, and this quest of identity that turns out to be more a place of alienation itself. As a researcher first, and as an activist, and then when we look deeper into both of them, we wonder, is identity doing more harm than good? I base my inspiration of the text is, I base it on a novel by Hanna Lutz that Salla just mentioned. And back then, when I read it in 2017, I was not even in Finland. I was in Denmark, and we were working on a collective art and activist project called Vis-a-Vis. This is the last issue, was issued last year, but it is a consecutive, and it has been there for a while. And it was, the aftermath of what we call one of those things that we call crisis, or we just put the name on it, and whatever crisis, like refugee crisis, migration crisis, community crisis. And within one of those crises in 2015, the spirit was so low. And we were kind of wondering, even when we were sitting around the table, discussing about the situation, about people living in camps for years, people having children, worrying about what they're going to sleep next day, whether they're going to be deported or not, whether the crisis will become more full-fledged so that we wouldn't even believe or imagine life like this now, about climate change, about nuclear disasters, you name it, you know it. And we sit around the table and wonder, well, what are we doing? And at the same time, Hanna Lutz, surprisingly, while she was very active in a magazine on asylum, Voices of Asylum and Migration, she wrote a novel completely, seems detached from all of that. She wrote a novel about a granddaughter wanting to take her grandfather to his school, his primary school in Sweden, in order to find him, to find his memory, because he doesn't remember anymore. And when I was reading that, and I came from a continent away to Europe to chase a dream, so to speak, to do research, to do activism, where things can be transcended, when the world doesn't have to be as ugly and scary as we see it. And just reading this, I find all of what we have been going through in this. And the daughter is asking, or the granddaughter is asking, how the grandfather does not, how those narratives of impossibility, how those narratives of transcendence, how that master in school called Ivar Sandberg, who would just go at night to explore, who would never sleep, who had superpowers. Where are his superpowers now? Where have they disappeared when we came to this crisis of him losing his memory, forgetting those superpowers? And the same here, I'm wondering,
where are these superpowers of science and activism and humanity, and what are we doing here? It is by the affective switch that I saw, like, yes, this is Hanna that I was sitting with, panicking about world situations, about identity, about what the hell are we doing here? And I see her here. She herself, I don't know if she agrees that she's the same person, but the connection, the weird connection, the fact that I did not even know that Hanna was a Finland svensk. I only learned that they existed when I came to Finland to study in a Swedish school. And I thought she was from Sweden, to be honest. But this connection that is like through time and space, through when I grew up at school, when we have this imagination of Europe, and this identification with the superpower narratives, the hope, the transcendence of what science and prosperity could be like. This is what I feel that we both lose in it in these moments of crisis. And here, I feel that what the grandchild was doing here is using narratives of childhood. She's taken the grandfather to his childhood school. And in this I see two branching strategies. The first one is the parody of how she presents the narratives, how the grandfather, just by taking him back to school, he will remember himself. He will remember all of his all of the things that could cure what they are in now. And another thing is this anarchy of childhood, and something that could be taken as a freedom, but at the same time as a step back from how we have unlearned, or we have learned, or we have lost our capacity to unlearn, to be stuck in ways of doing things, ways of doing science. We sit at our desks panicking about the next fund. We go to school hating what we're doing. I mean, I don't. But this is this is why I want to go back to my childhood school. It's like one simple thing is, look how simple your narratives have become. Let's work on them. And then another thing is, okay, I'm now taking you accountable. What happened to that? What happened to those narratives? Why are we losing hope? Why are we losing track? Or is there a track at all? And what I find most parodic in her story, the child that takes the grandfather, she's called Mia. What I find most parodic and most productive is the identification with the scholar, the identification with a school pupil, and how by taking it to the extreme, she is making a parody of it by showing that all identities are a structure of affect, a structure of feeling. And then she's wondering if all identity is a structure of feeling, if the school pens, if the desks that she's fetishizing, and if the books that that school child is talking about, how when she buys books and takes the grandfather and makes him sit, and she plays the schoolmaster Ivar Sandberg, he will remember. But then she's showing, like, look at how this fetishism, how this mascotization, what is it offering us when we are not feeling what is happening? Where is that identification, which is in the end a structure of feeling? And then by that, she's showing that how identity itself is a structure of feeling rather than anything essential. And here, what I mean by finding companionship in
non-mastery or in uncertainty, this is where the grandchild is trying to do. But when she changes, in the end, she gives up the idea of the schoolmaster and she goes back to herself, saying that there is no schoolmaster in the end. I want to be the one who writes the story. So she creates a new classroom. And by creating that new classroom, she also does not know, she's not sure really what is happening in that classroom or where Ivar Sandberg is. The whole idea is about trying to find the grandfather again, and that grandfather that has become too fetishized, and lost. This is where she's gonna find him, in losing herself, in finding the connection through accepting of being lost with him rather than accepting the idea of mastery. And so the whole idea is how, by claims of mastery, by claims of mastery of either identity, of surety of what is happening, of science, this is where the realm, the disturbing and most austere realm of alienation happens. Thanks. All right, so we have about 35 minutes for you and for hopefully maybe some questions also. I would sit here right now. Yes. Den där båda lyser rätt. Sure. Okay, thank you for your presentations now, and thank you for your very inspiring papers that I have had the chance to read and reflect about. Like, I don't know if it's a disclaimer or a contextualization, but like Helen, I have a background in Nordic literature, so I come from the art, and it was a crosser of a boundary per se to come into the the field of social sciences and reflect about the way you are writing and the way you handle those problematics. So it might be that my comments are going to be very pragmatic and practical and maybe a little bit on the side of what you are used to, but hopefully we all get text out from them. And again, it's the way I try to construct them is how your texts are putting light on my work and how I can bring what I can bring home and trying to give back on that. I also saw strong connections between your papers, and I thought it was probably not a chance that they were in the same panel, but also that they were highlighting and deepening each other's in very in different ways that are quite meta, and that still spirals in my head. So we'll probably send you emails later on at night when I have more ideas on things to comment. But maybe just starting from your paper, Xin, that I first found, I was very, very, of course, inspiring the temporality point that you focused on in your analysis. Your critical argument is extremely thin, and my English is not as good as I expected to not refresh. I'm not in Swedish and I'm French speaker, so I'm translating quickly in my head. I want to
subtle, yes, thank you, but intricate and complex in a way, and simple at the same time, in a way that I feel opens a lot of doors and recenter a problematic that has been overlooked, and that's, I understand, your main argument. But in the example that you have chosen, I see a disruption or discontinuity, and in this discontinuity also a huge possibility to even strengthen your argument, and that is in the term new fins. And you had a quote, but without a reference to it. So I would want to start by asking you where this quote was from. Was it the description of the artwork? Okay, so the artist himself or themselves used the term new fins. Thank you. Okay, so from my field of literature, the term new fins has been used, misused, critiqued, and forgotten by this time. And there I see that this temporality argument of yours could take a meta level on the term new fins itself. The way it has been used, the way it has been also disidentified from the so-called new fins who themselves didn't want to call themselves new fins. And there is an anthology, I don't know if you have heard of it, it's only in Finnish, but it's called Mikä ihmeen uussuomalainen, What on Earth Are New Fins? And it's novel anthology written by so-called new Finns who all describes in their novels racism, racialization that they face in Finland, and the fact that they don't like to be associated, they don't like the term and the idea of new Finns, and what does new mean in their situation, as most of them are indeed second generation migrant and born and raised in Finland. And also the newness in this idea of temporality, I think, can be explored further with your theoretical take. Like I promise, I have references for you. I will send you. But actually, two other main comments, so that I can keep it on time, was about new Finns, new versus the idea of post-nationalism and post-Finlandssvenskhet. I don't know if you have met this concept of post-nationalism prior. I also have some references here, but the idea of redefining the nation within and redefining the imaginary of the nation within the same boundaries. But also who are the actors who are allowed to redefine this imaginary. And the post suffix here with the time perspective, some further exploration. But then also just to complexify and center to the fact that we are in SLS and the Swedish being our common language, etc. The fact that in this artwork you presented, they are singing national song, the Finnish national song, yes, but they sing it in both Finnish and Swedish. And already that in the artwork I found is as a political take itself. So what is the imagine communities when we hear the Finnish song? Who do we imagine per the lyric of the song already, and the fact that it's in two languages and then sung by people who have a third language as their first language, probably. Yes, and maybe a last comment, mostly about what I'm going to take from your work further, was the I saw a strong window or door towards Sarah Ahmed's phenomenology and the place of the body, and the possibility of linking that to the temporality and your discussion on Munoz. And I found out vertiginous of possibilities on how to rethink and continue thinking about racialization in our context today. Okay, thank you. I'm sorry if it's the way I'm giving my feedback was not the expected way, but hopefully we can still hang. Okay.
Okay, Salla's text, thank you so much. Again, something I've been waking up at night, taking notes on my phone, thinking back of your about your text, actually. And I was very inspired by the what I would call almost cynicism and almost total deconstruction a la Paul de Man manner, that's what is left, and still a deep hope in the feminism potential. And that was a balance I have seldom seen in a text, and I found it very powerful. The text itself is working so well that I just kept thinking of ways of expanding, creating new articulation based on the thinking that you have there. So it's in no way a critic of your text, but just how to expand or possibilities of expansion academically. But your argument or your take on epistemic whiteness made me thought of the forever discussion of decolonizing academia in a European context. Is it an oxymoron per se? And how do we work around it? How do we work with it? And your text is clearly the only way. It's like the only way through, kind of. So how do we work with it? How to articulate those? So they are going spiral commentars, but. I was thinking also of the articulation from the individual identity politics that is your focus here, and bringing out to the macro level of systemic and epistemic dialectic here, and going back to the epistemic whiteness. Parallelly, in the same fashion, the link between academia and activism that you touch upon there in a very similar discussion. And actually, sorry, I found your analyze or your point on white majorcism very inspiring, and that was a very new concept to start with for me. But I started to reflect again also about the need as a valse between knowledge and maktpolitik, like politic of powers, and what we critique and what we hope to go beyond as being eventually a need in the oh, sorry. Now, how do I formulate that in English? That the body of the researchers in this place might seems that they are holding the research or the science back, but that science goes through the bodies anyways, and that we have to follow this phenomenology and allow space for going back, even though it doesn't serve feminist, intersectional feminist practices, if you understand my point here. And I thought that you frame it beautifully, this valse back and forth between black feminism and white feminism and majorist tendencies. But actually, using your argument or your this main point about white epistemology, I reflected about the way you use the term or the sentence svarta och andra rasifierade I Finland, and the way we use the term racialized in the Nordic context being synonym with non-white, while, well, not all research, we have Otso's article talking about being racialized as white, but that's the possibility also in your article how to return the argument by thinking of the grammatic of whiteness in this specific context. And for instance, Teres Svensson's
has written about the racialization of white people and whiteness. Thank you for your text. And Ali's text, thank you so much for the, like I say, I'm in the background literature researcher, and I felt like I would like to make a literary analysis of your essay itself. It brought my thought to Homerus and the Odyssey, and this dreaming way of going with the words and the thinking, and I found it very bold to write essayistic, including Deleuze and Guattari and all of those more difficult concepts. I might say that maybe my Swedish is actually too limited to enjoy the flow as other first language might have enjoyed the ride, but you are quite a writer. And also I appreciate the way you were using the bold style. I've not seen that before in a text, whether it's academical or a literary text, and it worked very well. I was thinking of the way you were writing about Mia's grandfather losing his voice, and which you directly equal to memory, losing his memory, and going back to Lien's argument about the temporality there, I thought was an interesting thing to thought about, but automatically when reading Losing His Voice, I started, of course, to think about Spivak and the subaltern, and in Swedish, voice in röst, as in political röst also, and like in voting, rösta i valet, and all of these possible other parallel reading that would actually support your current reading instead of disrupting it, but it could reinforce, I believe, your analogy and metonymy that you have done with the school and the academia. And then I was, again, mostly probably frustrated, but also so immense possibilities in the way you explore problematics of exile and alienation, deteriorization, retailization, without speaking a single time about race, racism, colonialism, coloniality. And I actually wonder, I don't know, I have so many questions about that, and wonder how conscious it was, and how do we use that ourselves further in academia? How can we take from you? Thanks. Yeah, I will start by your last question, which, where is race in all of that? Maybe it's part of, I'm just thinking aloud now, but maybe it's part of this also dream of this impossibility that was once made possible, that race does not exist, and also through the fact that the focus of the article itself, or it's not an article, otherwise they wouldn't have taken it. The focus of the chapter itself, it's that very subjective experience of what I wanted and what there was not, what I wanted to surpass or exceed, and what there was not. And if you speak about race, it is in itself a lack of rest. And weird that we always have to name that word as if, of course, it is a statement. It is a very urgent, emergent statement to speak about race all the time. But also with the grandfather losing his voice,
is also about the loss of, how to say it, to be subordinated to the narratives that he himself created and celebrated. And here I feel that in the novel itself there was not any mention of race, as if it is a bubble, a school, a nostalgia that there was not race in the end. There was this political dream was there, and instead of asking where is race, maybe we're doing like Mia asking, oh, where is that utopia? I just don't see race. I just see that utopia, and within that, even there is no race. There is shitloads of alienation being just like torn apart inside without even knowing what's happening, without even being able to put a name on it. Thank you, Mia. I'm thinking very fast now, but not fast enough to have a counter question, so I think I will. I was just thinking that your text, the way your text works, it's not about what I mean about the contrast here between my possible frustrations and the possibilities of the text is that the fact that you don't talk about race is here not color blindness, which I really appreciated. So that's why I just wanted to point that you have managed another kind of articulation that is worth notifying. I don't know, am I supposed to do the moderator? Is there other questions or comments from the public? Yeah. There were several also questions about the revision of the Salla, so maybe do you want to Sure. So maybe I should say shortly, I think that the question of how to, decolonize academia or knowledge or kind of decolonize ourselves, is really important. And it is intellectually challenging in many ways, politically challenging. But I think that in order to even aim at some degree of successfulness, we have to begin with analyzing our expectations and identifications and the kind of felt kind of sense of why we believe in this project or why and how we see the possible failures of such a project. I think that instead of as it were, staying at the level of proclaiming ways in which to engage or not engage. So I think that is one of my main arguments. And then the other thing, which I think is key here, is I'm very often inspired by Gayatri Spivak's very famous quote that we must unlearn our privilege as our loss. And I've been thinking about this also in terms to Finlandssvenskhet and how the racialization of Finlandssvenskhet, there is a very kind of strong presence of race and racism in the history of the formation of the identity of Swedish-speaking Finns, and how that privilege that we so often speak of, I think, is a very deeply felt sense. It's not only an identification, but it's a felt form of belonging, and I think that maybe one way of unlearning or undoing those kinds of identifications have to begin with this kind of perhaps even non-linguistic forms of belonging. And then, of course, I take your points about the phrasing and language and concepts, but maybe that's something we'll talk about later. Yeah. Yeah, just to quickly respond, thank you so much for engaging with our work, and it's super nice to think with you, so thank you so much. And I will definitely take home the discussions about how to think about these terms. But just to kind of clarify the term, so that's the term new things are used by the artists themselves, and I think also it speaks of the context, they wrote that in 2012,
So I think that also shows how the discussions have been shifting in recent years, which is extremely important, and I think I need to really think about that. But just to kind of clarify, thank you for opening the question of continuity, discontinuity, and the newness. So part of the things that I didn't discuss in my presentation was that I think in many ways they are also actually radically rethinking the questions of new, and also perhaps what constitutes post. Like Sir Ahmed would say, post is unfinished history, so it's historicity rather than something comes after. So I'm thinking about Vicky Bell, which I wrote in a chapter where Vicky Bell says that, so how do we solve the conundrum that if we think about identity, like there's typically two ways to think about it. One is a sense of continuity, which then allows for the vocabulary such as heritage, such as origin, but that somehow tend to essentialize notions of identity. And then, or we think about identity or this kind of like lineage in terms of discontinuity, so using performative approach, but that means that questions like heritage can actually not talked about, but that is extremely important for especially marginalized communities whose heritage are not actually allowed to be possessed or discussed. So Vicky Bell asked, like, what can we then do, or how can we think about these questions of continuity and discontinuity, especially considering questions of identity and essence. And I think that's the reason, perhaps for me, why it's important to think about the temporality of imagination. So instead of beginning from what constitutes a community with a certain assumption of its temporality, by turning it around, by asking about what's the temporality of imagination, and so doing rethinking community formation. So yeah, so that's, I hope that answers your question. Yeah, absolutely. Yeah, thank you so much. Sparks more thinking. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Yeah, we have 7 minutes, so we actually have time for 1 or 2 questions in case some of you in the audience, either other people who have worked on this project or this manuscript, or people who are here to listen, have anything to comment. Yeah, should I give you the microphone? Thank you. That was absolutely fascinating. I really enjoyed all of your talks. What strikes me, it's not to any of you in particular, but is there some tension, I mean, between these people, I mean, singing this song and kind of obtaining mastery, and being Finns, and then we have a plurality of different types of Finns, new Finns, whatever Finns, and then this other perspective on non-mastery, or not, I mean, this kind of, I think, or this idea that no one actually knows the song, or no one belongs, or it's somehow the utopia is impossible. I think I'm not sure if there's some type of tension there between the idea of, we can include all of these particulars and then they can all become Finns when they learn this song, between that idea and then what maybe Ali was talking to about this idea of no one actually knowing and there not being, and the illusion of mastery. And maybe related to that is there some type of, distinction also, if you think about imagination more, or utopianism more generally, is there some type of, is it somehow, there are lots of political movements that are ready to tell people how to live, what to do, and that often look into the past. But there might be more reluctance, maybe, to say how people should live. If we are academics, for instance, if that's also something someone would want to comment on. But thank you, it was really fascinating. Can I? Thank you so much for your question. I'll just respond very quickly, and then I'll let you also respond.
I think the question, at least for me, and I think in many ways I do think there is this, we are speaking with each other in some sense that for me the question is not about the either or logic of either mastery or non-mastery, because that very logic itself is very, very, I mean, that either or, the value, the lack, that is precisely where the whole logic of feminization, racialization, sexual, you know, name it, like that structures the entire thinking about how we can, like, in a sense, rethinking imagination, in my opinion, in my case, but also maybe in Ali's case, like what counts as knowledge. And perhaps also in Salla's case, like how do we think about power, perhaps differently. And I think, so for me, if we think about like when Foucault says power comes from everywhere, so quite typically we think about power as something like a structure that imposes on something we have to like break open. But if we take this side of Foucault, which argues that power comes from everywhere, then that must also allows for different manifestations of power. It's not necessarily about mastery, oppression, or disruption. It can be coexisting and can take different forms and shapes. So I hope that's, yeah, I will let you. If I can just shortly comment on that, I think I agree with everything that you say, and I think that, I mean, there is a need to kind of let go of this idea that there is some kind of answer or solution, and I think your example is a really good example where you have to stay with the trouble, so to speak, to kind of think about, okay, so, but engaging in critique and imagination, kind of imagining different possibilities, sometimes actually means you have to realize that the truth is not out there. It's not in the artwork. It may also not be in your interpretation, but that there are different kinds of interpretations, and that's where the kind of critical work comes in to make sense of those different positions. So that I think that in a way that's what we do. And then the other hand, I think it's true that I mean, I work a lot with a philosopher called Ludwig Wittgenstein, who is one in my mind of the strongest critics of the philosophical tradition, and he precisely always says, like, you have to start with a question, like how does a question in itself form the grammar of your response in a way. So to be very aware of how we also have a tendency to think in these binary terms of either or our knowledge has to be subversive, or it has to be political, or is this an example of racism? Is this an example of othering, or is this an example of something else? And I think there, in a sense, one challenge is to sometimes suspend our judgment, to not think that we already know meanings, just because we were trained to analyze them in a certain way. And then I should just say maybe something shortly about the masochism point that you brought out, that it's something that I take from Jennifer Nash, who is an American gender studies scholar working on intersectionality, and I think her analysis of the dynamics of precisely this black-white feminism and how in debates on intersectionality, different claims that are made to, you know, the roots of the concept is in black feminism, white feminists shouldn't use it, or they should be very wary of how they use it, and how this entire debate that you know is one of the key debates in gender studies in feminist academia, but also something that has become, in a sense, a mainstream feminist concern, shows precisely that you know, as she says, otherness lies at the heart of academic and activist feminism, that the kind of legacy of racialized formations is so strong that there is this psychic dimension at play. And I just think that this is something that perhaps is not that much discussed in different forms of identity politics, but also in, to some extent, of course, in academia, but perhaps not as much as it should be. All right, I think we have to take a break here. The next session will start at sharp, 12 sharp, so come back before that, but you can stretch your legs. Thank you so much, Maïmouna, Liu, Xin, Ali, Salla. Thanks to the comments. Thank you also, Helen, for your brilliant performance today. Thanks.
Hej! Vi fortsätter med session 2. Vi har Otso, Harju, Elina, Oinas och Pia Mikander. Och som kommentator här har vi Minna Seikkula. Och ni som presenterar, jag tänker hålla tid åt er så ni kan titta mot mig emellanåt. Okej, hej. Jag tänkte att jag skulle gärna åtminstone sitta här, så skulle det bli mer sådär som på bokmässan än det där på en akademisk konferens. I mitt kapitel, det här manuset, så försöker jag egentligen bygga upp man skulle kunna kalla en typologi av vit jag-förståelse, självförståelse, eller en slags vitt varande, som jag kallar för vit medveten vithet, eller kortare för vit medvetenhet. Det där. Poängen är alltså att bygga verktyg för på det sättet fortsatt forskning. Så jag tänker att det här kapitlet riktar sig också till vad som i Finland är en väldigt levande tradition av vithetsforskning de senaste 20-30 åren. Därför tycker jag också det är väldigt kul att ha Minna Seikkula med här, för att det är också en forskare som jag själv lärt mig från. Och kanske argumentet är då att liksom en typ av vit självförståelse, vit aspiration till någon slags medvetenhet om sin vithet kan ses som ett liksom kännetecknande för en viss typ av människor, samhällen eller subkulturer inom Finland. Och mitt argument är att inom den forskningslitteratur som vi har nu så har den här typen av jagbildning inte kanske fått den typ av plats som den kanske skulle förtjäna. Så på något sätt då skapa en teoretisk ram för någonting som kallas för vit medveten vithet eller vit medvetenhet. Ska se. Ja, jag vet inte, jag får inte den här att fungera. Är det här? Ja, den här tycks nog inte. Ja. Okej. Men jag kan det där. Okej, så varför är det här relevant? Så för det så kanske vi behöver lite kontext. Och det tanken är att samhällen som det som vi kallar Finland, eller till exempel Svenskfinland, beskrivs ofta som på något sätt hegemoniskt vita eller kännetecknade av en vit hegemoni. Alternativt skulle man kanske kunna säga att det här samhällen som riktar sig mot en hegemonisk vithet, för vi vet kanske att hegemonier sällan eller aldrig är på något sätt totala, utan motstånd och frakturer finns alltid överallt. Men hur som helst, tanken är att det som vi kallar vit hegemoni eller liksom en riktning mot hegemonisk vithet är inte i sig en monolitisk konstruktion. Så vi kan inte tänka att det finns liksom den här ena stora makten, på något sätt den här vitheten som vi fungerar precis så här och så här, som är på något sätt dominant, utan som exempelvis Suvi Keskinen har tidigare argumenterat i finländsk kontext byggs en kultur av hegemonisk vithet upp av en mängd olika normer, diskurser, strukturer, slut på citat, sätt att, som jag skulle kunna kalla sätt att vara eller sätt att göra vithet. Och vad som är intressant är att de här olika sätten att på det sättet göra och vara vithet kan vara väldigt motstridiga. De kan vara åtminstone till synes på något sätt inkommensurabla eller direkt liksom i konflikt med varandra. Så vi tänker att också någonting som har argumenterats för att vithetens flexibilitet
Så liksom förmågan att inkorporera olika modus av vithet, inklusive väldigt kritiska vinklar i vithet, är någonting som gör den här strukturen väldigt liksom att den fortlever och håller samman liksom, trots en kritik. Och vi kan förstås dra paralleller till andra former av makt och strukturer. Jag kan tänka på kapitalism, olika statsskick som på det sättet kan inkorporera också en väldigt radikal kritik av sig själv. Så vithet byggs inte upp av någon slags liksom masterplan, utan mer på något sätt situationsbundet ad hoc. Och trots att vi då har en sån här liksom väldigt mångsidighet av hur vithet uppkommer, hur vithet görs, så är det någonting som vithetsforskning har försökt göra är att på det sättet skapa sådana här typologier, någonting som identifierar, kanske teoretisera olika på det sättet påtagliga former av hur vithet görs. Ja. Och förstås det ska inte kanske tolkas som att vara någonting som är liksom slutgiltigt beskrivande, utan liksom det är verktyg för vidare tänkande, och det är också poäng här. Och jag är också inspirerad av till exempel Tobias Hübinette och Katrin Lundström som i Sverige har skrivit om. Ja. Och jag kan tänka att i vissa tider, eller vissa delar av på något sätt samhället, så kan det finnas typer av vithet, typologier av vithet som är mer präglande eller samhället dominanta än andra, så de på något sätt saker fluktuerar. Och jag tänker mig att om vi talar om gemenskapsnivå eller individnivå, så är det i synnerhet viktigt att tänka på något sätt kombinationer av olika sätt att göra vithet. Så på det sättet människor och saker är liksom multituder. Okej, så om det har funnits, eller vi tänker att vithetsforskning håller på med på något sätt identifiera olika på något sätt väldigt det där påtagliga former av vithet. Så någonting som man har fokuserat på väldigt mycket inom finländsk vithetsforskning och annan vithetsforskning senaste årtionden är någonting som många av er säkert har hört om. Vi talar om vit omedvetenhet, vit blindhet, vit tystnad, vit oskyldighet, color blindness och så vidare. Och det här kanske kan förstås som olika sätt att beskriva på något sätt vithet som någonting som är tyst, som inte beskrivs något. Det där. Ironiskt i det här kapitlet så går jag igenom och diskuterar på det sättet med en stor del finländsk vithetslitteratur. Ja. Och den här finländska forskningen som sagt kan ses som en del av någonting mycket större liksom, i andra kontexter, angloamerikanska, europeiska kontext där liksom liknande diskussioner om färgblindhet och om vithet som någonting bara på det sättet har lyfts fram. Och vi tänker att den här på något sätt osynligheten är någonting som har poängterats som väldigt central för vithet. Vi tänker på Charles Mills klassiska 1997 talar om att en del av vad det innebär att vara konstruerad som vit, en kognitiv modell som utesluter subjektets självtransparens och en genuin förståelse av sociala realiteter. Så på något sätt så liksom det vita subjektet eller vithetens oförmåga att förstå saker har liksom argumenterats som något väldigt centralt, och liknande amerikanska filosofen George Yancey skriver att det vita jaget måste ses som en plats för vit rasistisk psykisk opacitet som inte känner till gränserna för sin egen rasism. Så det är någonting liksom, den är på något sätt vithetens outtalade är en väldigt stor del av den här traditionen. Och då min poäng i det här kapitlet är att kanske säga att inte att liksom det här är en förklaringsmodell eller en typologi som inte längre är meningsfull och som inte fungerar i väldigt mycket olika kontexter, men att det måste på det sättet att vi måste göra liksom en utveckling eller ett tillägg till det där vithet är någonting extremt uttalat som inte alls på det sättet fyller den här modellen av vithet som är någonting väldigt tyst, utan tvärt emot. Så vi har en stor mängd litteratur, och mitt argument är att den här litteraturen i sig själv kan förstås som ett verktyg att skapa en annan form av vithet som genom att använda på det sättet den här analysen av den vita blindheten som presenteras i den här litteraturen konstruerar ett annat jag som är som står i explicit motstånd till den. Ja. Och här tar jag till exempel från Ruth Frankenberg som är en annan 1993 skrev en bok som heter White Women Race Matters, och redan där talar hon om någonting som hon kallar för race cognizant white women. Ja, och jag använder det förändrade uttrycket och på något sätt placerar det i den kontext som vi är i nu. Och då talar jag om vit medvetenhet. Så åsyftas en form av vitt varande som är explicit om sin vithet. Man ser sig själv som vit.
Till skillnad från att till exempel säga att jag är färgblind eller I don't see race och så vidare och så vidare. Ja. Och vidare, vilket är väldigt centralt, är att den här vitheten är någonting som förstås som framförallt, man explikerar den här vitheten som någonting som framförallt problematiskt. Det är någonting problematiskt i den här vitheten, så vi kan tänka att det finns en annan typ av, kanske som man skulle kunna kalla vitmedveten vithet, alltså någon öppna anhängare av övermakt skulle vi också kanske kunna kallas för vitmedvetna vita, men deras förståelse av vad den här vitheten är väldigt annorlunda från den typen av vitmedvetenhet som åsyftas här, där vithet är någonting problematiskt. Eftersom vi inte har så jättemycket mer tid så går jag inte på det sättet nu mera in på, men i den här texten försöker jag då genom den litteraturen som finns fundera på vad är liksom väldigt så här kännetecknande för den här vitmedvetenheten eller vitmedvetna subjektet som jag försöker kategorisera. Och det kännetecknas av en viss hyperreflexivitet, det vill säga ett konstant på det sättet meta-ifrågasättande av en själv, det vill säga att en kritik och sen en kritik av den kritiken och en kritik av den kritiken och kritik av den kritiken och så vidare ad infinitum. Det karaktäriseras av en viss litteraritet, det vill säga, vilket jag menar att det här är väldigt så här, som man säger på engelska, bookish knowledge. Och här är just poängen den att den drar på den här 30 år av litteratur som på det sättet används för att konstruera det där jaget. Och den här litteraturen ska då förstås både som akademisk litteratur men också allt från sociala medier till det finns en mängd sådana här självhjälpsböcker för vita som berättar om so you want to talk about race och så vidare, liksom som en del av den här litteraturen. Och sista poängen, en kritik av medvetande eller medvetenhet som någonting politiskt meningsfullt. För just det att liksom medvetenhet, det finns liksom, om det finns den här klassiska definitionen av vithet som någonting som är liksom väldigt omedvetet om sin egen vithet. Så då skulle man kunna tänka att en viss liksom radikal tolkning av det skulle betyda att om du blir på det sättet medveten om din vithet så händer någonting politiskt märkbart. Den här vitheten på sätt och vis upphör eller åtminstone omformas. Medan i den här finns det på det sättet en kritik av att liksom leda den här vita medvetenheten på något sätt vidare någonstans. Tack. Okej, ja, tack. Intressant, roligt att vara med här. Säger jag också. Jag jobbar då där på pedagogiska fakulteten kan jag säga som introduktion och jobbar med det där som universitetslektor för historiens och samhällslärans didaktik. Och när man gör det så bjuds man ibland med i sådana olika forskargrupper och det som jag ska berätta om nu, så det handlar om det är ett stort videomaterial av infilmade klassrum i alla nordiska länder har man filmat in lektioner i modersmål, matematik och samhällslära, och så analyseras det här materialet på olika sätt. Egentligen med tanke att försöka hitta något som kallas för kvalitet i undervisningen. Det är det här forskningsprojektet Quint som det heter, det är ett sådant Center of Excellence. Och det kan man ju fråga sig att vad är kvalitet i undervisning, men det händer helt mycket intressant med det här materialet. Men tack vare det så har jag då landat eller i famnen på mig hade hamnat ett material från ett finlandssvenskt klassrum som min text handlar om. Eller egentligen handlar den bara om några sekunder av det som händer under den där lektionen. Så vi befinner oss alltså på en samhällslärarlektion hösten 2021 i en finlandssvensk årskurs 9. Och så som man gör när man har samhällslära, eller man kan bland annat göra det, så har eleverna förberett olika presentationer om finländska partier. Och på den här infilmade lektionen så har just då en grupp hållit sin presentation som handlar om partiets samhällslära. Och så de står där framme och berättar om partiet och det här är deras logo och det här. Så.
Och sen det där så räcker en upp, så är presentationen slut och klassen klappar och så säger läraren att det där att det är också från Sannfinländarna kommer det ju sen också en representant hit till skolan sen när vi ska ha en debatt, så det är ju också en sak man ofta har där i högstadiet. Och så räcker en elev upp handen och säger: varför kommer någon från Persus hit om det är det de är emot? Okej. Och då blir det lite så där rörigt i klassen. Liksom. Folk börjar lite viska och fråga och så vidare. Och läraren säger, jag svarar egentligen inte på den här frågan, men säger att vi har nog alltså en svensktalande person från partiet som har varit svår att hitta. Okej? Och så hörs det igen en massa mubbel i klassen. Oh my god, hörs det och så vidare. Så det här tyckte att var väldigt så här läcker, intressant situation att fundera vidare på och har bland annat också ett kapitel på gång om där vi analyserar andra situationer i andra nordiska klassrum där vad det händer samma sak. På något sätt blir tal om det som vi benämner som antipluralistiska partier, de här stora, ofta kallade populister eller högerextrema partier. När det kommer på tals i samhällslära klassrum, så vad händer då? Men nu koncentrerar vi oss på den här finlandssvenska situationen. Och egentligen tänker jag att det är två saker som är intressanta. Det ena är det att den här eleven räcker upp handen, eller som frågar det här, säger att varför kommer de hit om det är det här de är emot? Det säger han faktiskt, om det är det de är emot. Alltså om det är finlandssvenskar de är emot, så varför kommer de hit? Så tänker vi att det har vi redan en liksom slags föreställning att det är främsta liksom, att Sannfinländarna främst är emot då finlandssvenskar. Men sen kanske också det som har varit mer intressant ändå har varit det att den här läraren säger att det är så svårt att hitta de här svensktalande Sannfinländarna. Och det där så ska vi säga genast att jag är mycket medveten om hur det är att vara lärare, och det är inte alltid så lätt och man har inte alltid rätt svar på saker och ting. Så att när man går in och analyserar sådant vad lärare gör och vad de säger, så är det inte för att säga att vi alla andra skulle veta vad man ska säga på några sekunder. Liksom. Så det vill jag nu bara lägga ner här, att alla lärare gör. Det är inte lätt att veta vad man ska göra. Men jag har ändå valt att titta på den här. Och det här kapitlet då, så funderar jag lite vidare på det här. Det här var alltså då hösten 2021 som det här läraren sa att det är svårt att hitta en svensktalande Sannfinländare. Om vi går lite bak, vi behöver nu inte gå så hemskt långt, jag ska inte göra någon historisk genomgång, men alltså 2010 så hade Folktinget en rapport om finlandssvenskars väljarbeteende, och då menar de att stödet till till Sannfinländarna mäts i promille. Sen hände det saker, och framförallt 2017 då när Sannfinländarna splittrades och det här nya partiet Blå framtid kom fram, så då hände någonting i och med att den här liksom Sampo Terho, som var det här Blå framtids ordförande, liksom gick bort från Sannfinländarna, för de fick liksom en mindre sån anti-finlandssvensk framtoning, och det syntes faktiskt i väljarstödet. Så att 2021, alltså samma år som det här spelades in, så hade man faktiskt gjort reportage bland annat i Hufvudstadsbladet om österbottniska Sannfinländare, och det där intervjuades liksom, och det var röster som sa att de röstade på Sannfinländare för att de skulle annars rösta på liksom SFP, men i de stora frågorna så är inte språket avgörande. Så det var valet varför det blev Sannfinländare. Sen har det funnits röster som har hävdat att Riikka Purra som ordförande har liksom också gjort en ännu på ett sätt mildare ton mot det svenska, och Riikka Purra har åtminstone haft en svenskspråkig assistent själv. I Karin Kreutz text som jag nu borde säga, jag kommer ihåg vad den heter, från 2022, men hon gjorde en stor kartläggning om högerextrema miljöer, och så där fanns det i alla fall, kunde hon också se liksom att en ökad andel av svenskspråkiga Sannfinländare, och ett par partier har uttryckligen liksom aktiverat sig bland finlandssvenskar. Hur som helst, ändå, så inför riksdagsvalet 2019 så gjorde Magma en rapport där det var liksom 2% av finlandssvenskarna som stödde Sannfinländarna, mera bland män och mera bland män i Helsingfors särskilt. Men i den här rapporten så ställer de Magma den här frågan: är svenskspråkiga immuna mot nationalpopulism? På slutet. Och sen går lite den här, min text vidare till att lite svara nej till Magma. Att
svenskspråkiga är inte immuna mot nationalpopulism. Men det intressanta är kanske då att vad gör den här liksom föreställningen om att finlandssvenskar skulle vara då så kallat immuna mot nationalpopulism? Vad händer om vi tror att det är så här? Vad händer om vi liksom tänker att om vi liksom går med i den här läraren säger att det är svårt att hitta sannfinländare som talar svenska och att man kan tänka sig att finlandssvenskar kanske är immuna mot nationalpopulism. Det kanske liksom, jag tänker mig att till skillnad från finskspråkiga klassrum, om vi nu ser på liksom hur det ser ut idag när det nu är typ pendlar nu där kring 20%, så då kan man ju inte liksom förvänta sig att det inte i klassrummet skulle finnas familjer där man understöder sannfinländare. Men det gör man antagligen i de finlandssvenska klassrummen. Jag tänker liksom att den här läraren har åtminstone inte tänkt att här sitter bland mina elever finns någon som röstar. Så då kanske liksom svänger samtalet lite. Nu försöker jag titta på klockan där Saga, hur många minuter har jag nu riktigt? Ja, just det. Då ska jag inte gå så hemskt mycket in på någon av de där mina andra bitar där. Jag kan ju bara säga att intressant nog så satt vi här för precis 1 år sedan med Otso. Jag tittar just på datumet och det där här och det där hörde på ett projekt där var bland annat då Mattias Kaihovirta och Mats Wikström gick igenom liksom, fascismen på 1930-talet och vilken roll finlandssvenskar hade i den. Och också sen dess, under det här året har jag också hört Oula Silvennoinen som också forskar i fascism berätta om kända fascister liksom, på 30-talet och det var ju väldigt mycket finlandssvenskar där så att till den här Magma-rapporten kunde man då ha sagt att både historiskt och nu så finns det bevis på att svenskspråkiga inte är immuna mot nationalpopulism. Men om jag då använder min sista minut till att säga då att vad kunde då läraren ha gjort istället för att säga att det är så svårt att hitta finlandssvenska sannfinländare. Ja, det är så svårt att hitta finlandssvenska rasister fast man hussöker. Så kunde kanske då, om man ska fokusera på just partiet Sannfinland, så kunde man liksom fortfarande titta på att hur ser politiken ut? Hur ser olika politikprogram ut? Det är ju alltid svårt att hitta att vad är... Så till exempel Anna-Maja Henriksson har sagt att hon inte går med i en regering som gör Sannfinlands politik. Så vem definierar den där sannfinländska politiken? Är det liksom vad enskilda ledamöter säger eller gör, eller är det vad som står i ett program och så vidare? Men det här kunde, tycker jag, läraren tillsammans med sina elever reda ut. Hur ser den här politiken ut? Vem gynnas på vilka sätt och vem missgynnas? Hur ser kopplingen till demokrati ut? Och vad missar den här föreställningen? Och kanske vi liksom behöver fråga att vilka diskussioner uteblir om vi liksom förstår oss själva som immuna? Inte bara i klassrum utan också i andra. Så att, ja, det var det jag skulle säga. Att det här var 2021 då, och det där 2 år senare så sitter det här SFP och regeringsförhandlare där med ett tecken på att det diskursiva förskjutningar kanske. Och inte vet jag om det egentligen har skett så stor diskursiv förskjutning sedan 2021, men att kanske mera materiellt. Ja, nu är jag vidare till Elina. Tack. Tack, Pia. Får jag den där också? Någon annan får starta den. Det här mitt kapitel där i boken så valde jag kanske därför för att jag tyckte att det är viktigt att vi stannar nära där som vi lever. Och sen en annan bak, så mitt kapitel handlar om så kom studenters glädje och ångest kring att vara universitetsstuderande. På någonting som jag sen funderat, är det här en vit institution. Men en annan liksom, så här bakgrundsförklaring till det här är att jag samtidigt med det här projektet så jobbar jag också med ett annat projekt med sydafrikanska och etiopiska genusforskare, där de också tittar på universitetssammanhang för studenterna. Och där finns ju jättemycket protester och motstånd mot vad de kallar det koloniala arvet och vitheten på universitet. Och jag ser liknande diskussioner hos oss, men de på något vis realiseras inte i aktion. Så jag ville fundera på att vad händer med våra studenter och deras självförståelse på universitet, och hjälper vi i undervisningen att på något vis hitta aktiva förhållningssätt. Så då har jag gjort så med mina studenter att de har fått skriva. Det här är bara liksom från vår första sida, det är bara en illustration.
det här är också, så det är den här sortens, det här är någonting som Helsingfors universitet använder som reklam för oss. Så jag talar om våra vanliga studenter utan att egentligen veta vem de är. Och det här är bakgrunden att jag jobbar då också med afrikanska projekt. Så de här studenterna skrev alltid i början av en kurs en kort minnesberättelse. Det här är från en av mina Moodle-slides. Att de skriver en minnesarbete kring ett ord, och det är universitet. Och det är före min lektion börjar, så de har inte egentligen något hemskt mycket ramar för vad de ska skriva. Och då har jag samlat dessa på liksom många kurser, eller liksom mycket av materialet kommer från den första föreläsningen de har i samhällsvetenskap. Eller första kursen, det är under första veckan. De har just börjat på universitet. Men sen har jag också 3:e året magisterstudier och doktorander. Och allt som allt, så det är väldigt korta texter. De skriver det snabbt utan att tänka. Men det är 258 stycken just nu. Väldigt olika. Det är ju inte så att de definitivt liksom, identifierar sig med det finlandssvenska. Men det är undervisning på svenska på SOS-kom. Så här har vi liksom sån här gissning att det är ett sammanhang för dem. Och mycket av de här storyna handlar om glädje. Och jag ville liksom här då undersöka att vad händer här i en sån situation när vi enligt statistiken på Helsingfors universitet så mår de unga förvånansvärt dåligt. Det är liksom 60% som anger utbrändhet eller allvarlig risk därav. Och med en trend mot det sämre. Och sen möter jag dessa på mina mottagningar också, så att det är liksom inte ovanligt att det talas om ångest och diagnoser och inte klara av studierna. Så det är mycket illamående, och vad vi vet från till exempel en viktig magma-undersökning ganska nyligen är att de finlandssvenska studenterna mår inte bättre än sina finska motparter. De antas må bättre för att vi har en sån här idé om socialt kapital och sammanhållning, men att deras siffror ser inte särskilt bra ut. Så vad skulle de här berättelserna från universitetet kunna berätta för oss om de samhälleliga villkoren att vara ung idag? Och jag ville då kanske gå lite för långt och läsa dem också som berättelser kring ras och vithet och tillhörighet och känslomässiga liksom sätt att bearbeta det, att man finns just här på den, liksom, i det globala sammanhanget. Och det känns lite långsökt för att jag har inte bett dem skriva det här. Men jag har nu haft 2 kurser att läsa den här versionen, och många tycker att de känner igen sig nog där. Och det är liksom en sån här pendling mellan det här med glädje och också en ångest. Och mycket av den här ångesten handlar om en sån här prestationsångest. Men en sån här initiell, liksom, ursprungligen ganska liksom, så här otroliga liksom, glädjerop. Och många beskriver just den här liksom, första situationen att komma till universitet. De är ivriga, de är lite förvirrade, de tittar runt och säger att nu är jag hemma. Och här hittar jag likasinnade. Att det som jag tolkar där är att det finns en sån här liksom glädje över att höra till den lilla utvalda eliten och hitta dem som är nära ens egna värld. Och jag tycker inte att det är något fel med det. Universitet är ett löfte om att få tänka annorlunda, tänka kritiskt, liksom förändra världen. Men det är nog liksom mycket en sån här liksom liksinnande speciella människor som finns i de här berättelserna. Men sen finns det också det här att jag känner mig så dum. Jag orkar inte. Och det blir mer och mer ju längre i studien när det kommer i det här. Och jag liksom tolkar den här pendlande mellan prestationsångest och den här liksom ivern att få vara på universitet till en sån här liksom
Att våra studenter egentligen slussas mot två olika grupper, där ena är liksom fullt sysselsatta med en sån här investering i vad vi kallar grym optimism, där man hoppas klara sig i det här prestationssamhället och tillhöra eliten, även om de ibland inser att målen binder en till väldigt svår ekvation och nästan omöjligt att nå det här, att riktigt vara så duktig som man skulle vilja. Det finns jättemycket ambitioner i de här texterna att klara av, och jag ser där en sån här pedagogik av ett härskande av ett material. Att det skulle och det här är också bland de liksom feministiskt sinnade studenterna. Att även hur alternativa pedagogiker vi använder, så fortsättningsvis så vill man liksom bemästra det där materialet, kunna allt, ha läst allt, kunna klassikerna, kunna de finaste aktivisttexterna idag. Det är liksom väldigt mycket sån här mastery och en förhoppning om att man når dit och att andra ser en. Och det finns en liksom löfte om det här privilegierade kunnande som det där jagar en. Så att jag menar nog att Pierre Bourdieu, som skriver om det här universitetet som en institution som upprätthåller sociala distinktioner, så de här studenterna är väldigt medvetna om det. Och då är det liksom kluvna mellan det här att de ser att här är ett löfte om att höra till, och sen en ångest att jag kanske inte riktigt hör dit, men man vill. Och sen samtidigt en sån här skam att vilja höra till en elit, och den vill man liksom ta avstånd från. Så den här liksom lättnaden som man känner när inträdet är möjligt, så vänder till en sån här medvetenhet om uteslutningsmekanismerna och en ångest vad man gör där då. Men sen ändå så försöker de sträta på och nå det här. Så att det som förvånar mig jämfört med de sydafrikanska studenterna, att det finns inte mera motstånd som inte skulle artikuleras som en sån individuell ångest. Och det finns inte en sån artikulerad möjlighet att vända sig så att det blir liksom en möjlighet att delta i en global protest och att höra till någon rörelse som där de här också skulle kunna bidra med något värdefullt, utan mer en sån här passiverande liksom insikt i att det här vill vi inte egentligen vara med i. Så de här studenterna i samhällsvetenskaperna, de lär sig att det är väldigt sådär hypermedvetna nästan om rasism och globala hierarkier och migrationsproblematik. Att det är faktiskt inte den där blindheten som en av våra texter skriver om, utan mer det här att de positionerar sig medvetet i det här förtryckarlägret med otroligt obehag för den här positionen, och sen har inte så hemskt mycket någonstans att dra. Och det jag oroar över är att våra studier liksom undervisar mycket i medvetenhet men väldigt lite om sätt att agera. Så det blir liksom väldigt sådär handfallna. Och när vi har minnesarbete kring ras så är det beskrivningar av situationer, men det händer ingenting i dessa situationer. Det finns liksom nästan ingenting om att orientera sig mot handling. Så jag menar att studierna lämnar studenterna utan verktyg som kunde hjälpa dem att formulera ett aktivt förhållningssätt och en orientering mot politisk praxis. Och där tycker jag att jag kanske liksom märker också att den här boken som vi då försöker skapa ihop så innehåller jätteolika syn på att nu har vi identifierat problem, vad borde hända sen? Så att jag tycker liksom egentligen diametralt olika från Otso eller liksom relativt annorlunda än någon annan, för att det finns inte liksom färdiga modeller för vad man borde göra, och det är en otroligt fin sak. Vi har inte en gemensam politik, även om vi identifierar det här liksom
strukturella som placerar oss i det här liksom obekväma positionen. Men jag menar nog att det här liksom, att vi slussar studenter mot tystnad och självförakt genom en positionering är ett problem. Och det borde liksom kunskapsinstitutioner göra någonting åt. Att en sån här ångestfylld passivitet kan inte vara ett mål. Och jag använder också den här Jennifer Nashs arbete med att liksom försöka fråga att skulle det kunna finnas orienteringar inom en sån här liksom disidentifikation med vithet där vi då försöka göra något annat än den här liksom masochistiska praktiken av att känna igen sig men liksom ansluta oss till verksamheter som faktiskt gör någonting. Ja, där är det. Tack. Och tack för intressanta texter och underbara introduktioner till dem. Och tack att ni ville ha mig med här. Hej åt alla. Jag heter Minna Seikkula och jag har själv tidigare forskat bland annat i rasism, antirasism, rasifiering och vithet, vilket betyder att det är en enormt privilegium att vara här och diskutera era texter om vithet och finlandssvenskhet, vilket sen är något som jag ser på kanske lite utanför. Ja, och jag hade berett mig för en sån ganska fritt diskussion. Jag har korta kommentarer till er, men sen tänkte jag att det var kanske trevligt om ni vill också reagera till mina kommentarer så vi kan ha en liten dialog här och sen förhoppningsvis har alla eller också andra i publiken frågor. Men vi börjar med Otsos text och när jag liksom genast när jag började läsa den tänkte jag att vad trevligt men också liksom jätteviktigt att någon har nu skrivit om det här. Jag menar om det där liksom fenomenet att det har blivit vanligt, åtminstone i vissa kretsar, att sådär, som du skriver, bekänna sin vithet och jag tror att det är liksom viktigt analytiskt arbete att identifiera det här vit medvetenhet. Och sen också diskutera vilka konsekvenser det har att man pratar sådär direkt om vithet. Och som jag tolkar din text föreslår att det är både en chans men också en utmaning, och kanske det är nu kynisk och pessimistisk läsare som tolkar att där finns kanske mer liksom utmaningar än vad det sen ger. Men kanske liksom något som vi kunde ta upp här är just frågan att som du presenterar att fortfarande det där osynliggörande av vithetsnormen och färgblindhet, om vi nu använder det begreppet, de finns där också, men att hur liksom var kan vi träffa det här sättet eller var träffar vi vit medvetenhet? Du tipsar lite i texten att du har intervjuat unga högutbildade människor i feministiska kretsar, och sen just att en av liksom egenskaper av vit medvetenhet är just en
viss liksom språkkunskap, och nu menar jag inte liksom ett visst språk utan kanske just det där utbildning och just att man har läst en litteratur som du refererar eller hänvisar till. Också att det drar på en viss litteratur, så just att också att liksom vad det betyder att vilka har tillgång till det här vid medvetenhet. Okej, nu Saga, du håller koll på tid också för mig, eller? Nej, okej. Ja. Okay. Nu kommer jag ihåg titta på klockan som är där. Ja. Men vi fortsätter. Och sen sen tänkte jag att det är kanske inte slumpmässigt heller att det är just att man åtminstone träffar det här vit medvetenhet i någon slags feministiska miljöer, och det är något som jag har själv tänkt på lite, och med Olivia Murray där. Vi har också skrivit om lite om de här medvetenhetshöjningsgrupper, eller vilken liksom arv den traditionen som började med någonting sådär som en kollektiv sätt att skapa en politisk agenda har kanske blivit mer sådär individuell. Men att jag ser någon länk där också som man kunde kanske liksom diskutera ännu mera eller vidare. Ja, sen så som jag läser din text, det här liksom just vithetsstudier, litteratur föreslås som någon slags förklaring till det här vit medvetenhet, och jag tror att där finns säkert en sanning, men sen och vad som nämns ganska kort är det här liksom, jag tror att om vi tittar liksom den tiden det här fenomenet har kommit fram i Finland, det är liksom överlappar med tiden där då liksom POC-aktivism eller aktivism om icke-vita, bruna, svarta och andra icke-vita människors aktivism har blivit sådär större och kanske bättre erkänt i mainstream-medien och så vidare. Så då liksom tror att man skulle kunna också diskutera det vidare, att vilken slags liksom svar det här vit medvetenhet har blivit till det, kanske till en fråga som jag vet inte om det har ställts eller utmaning som har kanske ställts eller hur det liksom, vad är liksom kopplingen där? Och sen för att den här texten som jag anser, som redan jag sa, att den identifierar en fenomen som är jätteviktigt att diskutera, och det gör liksom ett sådär mycket betydelsefull analytiskt arbete, men samtidigt det här får mig tänka just, eller jag tror att vad som är sen när vi som jobbar med vithetsteori träffar varandra, det är viktigt att diskutera det här liksom vithetsteori på någon metanivå också, på det sätt som till exempel Sarah Ahmed och Richard Dyer skriver om dreadful whiteness studies, och just att det kan vara en slags återvändsgränd om vita människor forskar vithet bland sig själva, att vad betyder det?
och just att kanske liksom det är viktigt att påminna sig själv alltid att vithet som allt annat rasifiering är alltid en relation och vad det sen betyder och hur det här, och jag tror att din text definitivt liksom ger ingredienser just att fundera att vilken slags gatekeeping händer genom det här medvetenhet och det här liksom jag-bildning som en del av det. Och sen jag tänkte också att det här liksom skapar kanske lite sån grym bild av vithetsstudier. Och sen och det är viktigt att vara kritiskt och så vidare, men att vad allt är nu sådär vithetsstudiers fel och just att det här liksom när vi identifierar vithet, att om det sen blir en sån liksom jag-projekt, är det vithetsstudiers fel, är det hur mycket det har att göra att det här liksom individualismen i tiden, och det är någonting att kanske diskutera vidare. Och sen kanske sen vi går vidare till Pias text. Tack också för det. Och som du sa, vilken läcker situation att börja analysera att varför kommer persut till en svenskspråkig skola. Det som jag liksom om du sen, eller du sa att du skriver om det här i en annan artikel du håller på att skriva, eller om du sen jobbar det här vidare i en annan sammanhang eller något, så sen största fråga som jag tänkte på är just att, eller det är sådär, tas kanske lite givet här, men man kunde liksom kanske reflektera mer öppet och tydligt om det, att okej, att vilka är sannfinländare, vilka är persu, eller att vad är persu som kulturell figur, som till exempel Katarina Mäkinen har skrivit om det här tidigare. Och jag tänkte också mycket, jag har själv analyserat det där strömmingsrörelsesilakkalige som föddes liksom några månader innan pandemin, och för en kort stund det var flera med där som ville liksom arbeta mot rasism, och sen liksom helt självklar tolkning var att vad det betyder i sen vissa kretsar, kanske andra än de som Otso skriver om, att vad betyder det att vara antirasist, att nu vi är mot sannfinländare, eller de är rasister, och det är så självklart. Och jag tror att det här liksom, det är sån subtext som är hela tiden med i den, vad du skriver om, men man kunde vara liksom sådär tydligare om det. Och sen det här frågan om partipolitik i skolan, eller du skriver att närvaron av partipolitik i skolan har en lång tradition, och jag tänkte bara, alltså pedagogik är inte någonting som jag har någon slags bakgrund i, eller jag tänkte bara det är jätteintressant gentemot vad Marjukka Veide, som har forskat i integration och integrationskurser och material som används i integration, och där de är jätteförsiktiga att de ska inte, när de liksom berättar om Finland till de som sen ska integreras här, att man tar inte upp partipolitik alls. Och sen det är jättespännande om det sen får vara liksom närvarande i grundskolan, så tänkte jag, det är bara en intressant parallell där, eller att det finns liksom plats för det.
Och sen ja, jag återkommer nu till liksom just det där tolkning att vilka är sannfinländare och hurdana begrepp vi använder, och det kanske kommer lite när du diskuterar liksom kanske stereotypen om svenskspråkiga finländare som liberala, och sen det här historien antifascism, och det kommer kanske lite genom det, men sen liksom det blir sådär sen sannfinländare blir kopplat med fascism, vilket är en tolkning en kan göra, men jag tror att där liksom, för att det är en sån liksom politiskt hett tema, så det är kanske viktigt att sen förklara det lite liksom tydligare vilken definition av fascism man sen använder och så vidare. Och sen, men att det här kommer just genom det där diskussionen av historiska antifascism på början av 1900-talet och sådär. Och sen jag tänkte just att om man sen tänker liksom finlandssvensk politisk identitet som någon slags motstånd till det som sannfinländare representerar, behöver man gå så långt tillbaka i tiden? Eller det som jag sådär tänkte på är det där boken Äärioikeisto Suomessa, som är redigerad av Li Andersson, Micke Brunila och Dan Koivulaakso. Och alltså, de skriver på finska, men alla kan svenska också, så är det någon slump att det är just, och jag tror att det är nu det har varit en sådär viktig bok, eller det var, när det kom ut var det 2015, det var just den tiden då liksom till exempel Helsingin Sanomat var inte så kritisk mot invandrarkritik som de fortfarande använder som ord och så vidare, så att varifrån det har kommit också närmare i historien. Och ja, och sen jag tror att det är ett ganska trevligt sätt att skriva. Du har en sån där essayistisk stil, att du börjar med en scen och sen det går lite liksom åt olika håll, och just att jag kan tänka mig att flera lärare skulle jättegärna läsa texten. Men sen liksom, jag tror att du också slutar nu med genom att fundera att vad annat skulle läraren kunna säga utan att det är svårt att hitta svenskspråkiga sannfinländare. Och sen jag bara tänkte, men om det är sant, att om det här utmatta läraren har liksom flera kvällar ringt runt, och när man nu har följt till exempel valdebatt, det verkar inte vara så lätt att hitta svenskspråkiga sannfinländare. Och sen liksom min kanske lite provokation här är att är det sen liksom viktigt att visa att det också finns finlandssvenska bland persut, eller är det liksom när det här är en större tema, en forskning om extrem höger eller vad vi nu kallar det, högerpopulism, att är det sådär att om vi bara ser liksom rasism och vad nu vi identifierar som problem bland sannfinländare, ser vi de där egenskaper i till exempel andra politiska partier, att hur liksom, jag vet inte, SFP:s politik, kanske inte i Helsingfors men någon annanstans har varit, eller vilka det är sådär lokalpolitik när det gäller invandring, eller är det alltid sådär
främlingsvänlig minoritetspolitik eller något annat. Så, men det skulle vara nu en tema för en annan forskning, men ändå. Det var det som du fick mig tänka på. Tack. Och sen 5 minuter. Ja. Det är allt slut. Har jag... Herregud, jag har... Ja. Men ja, jag försöker vara riktigt snabb och vi kan sen diskutera över lunch eller något. Så tack också Elina. Det verkar att du har en jätterik material och som har liksom mycket ingredienser och går åt olika håll. Jag tänkte att det var en intressant tillämpning av det här begreppet grym optimism, eller hur jag läste dina exempel är just att det berättar om sån internalisering av hierarkier, att man accepterar att, som du sa, att man hör till elit, men att när man accepterar en hierarki, man kanske vet inte i början var man sen själv hamnar i hierarkin och kanske man sen är den som är dum för att där finns en hierarki. Men sen tänkte jag att hur mycket det här beror på en professor eller en lärare i en institution och vilken roll har det här liksom omgivning där det här händer och kanske det finns kanske också flera andra här som tänker att det kan vara en intressant fråga att vilken roll sen institutioner och till exempel hurdan liksom narrativer Sossogom skapar till exempel som institution kring det här. Eller jag bara tänkte när jag själv började studera på det där finskspråkiga statsvetenskapliga fakulteten, det var liksom alla som hade alla första årsstuderande satt där i en sal och någon sa att okej, ni tillhör till det här 20% som nu kom in eller något. Att, vad säger institutionen till studerande? Och sen det, om det där att höra hemma på Uni och också kanske de här kvarterer som är i centrala Helsingfors. Att det är intressant när man sen jämför med de där historier om ras och rasism som tydligt finns liksom utanför, eller att det verkar åtminstone genom de exempel du nämner att ingen lokaliserade ras och rasism på Uni, vilket är intressant. Och som forskare i rasism, det verkar ett sätt att prata om rasism som är mycket vanligt, att det är alltid kopplat ihop med specifika enstaka händelser. Och om man skulle sen fråga om genus och jämställdhet, vad tror du att skulle de ha lokaliserat det på Uni till exempel? Och sen det här maktlöshet som kanske präglar dagens feminism och som är kopplat till Otsos text och också Salla Aldrin Salskovs text. Det är liksom jag känner igen eller här är liksom författarens röst stark och det verkar att en oroad pedagog som skriver, och jag tror att det är jätteviktigt att ta upp det här att om till exempel det här högutbildningen skapar bara ångestfull passivitet, så då går något fel. Men sen tänkte jag att du skriver också att materialet är alltid skrivet i början av kursen. Så att vi vet inte vad som sen händer, att kanske det där pedagogen lyckas mer än den liksom medger i texten. Men ja, det är ändå en intressant fråga att liksom analysera de här samhälleliga. Att hur kan man lära sig att analysera samhälleliga hierarkier och kanske liksom känna igen sina privilegier, men sen liksom att om man sen har privilegium, man behöver inte att vardagen är inte kamp av överlevande, då skulle man just ha liksom resurser att göra något annat också. Att
att hur kommer man dit? Så det är liksom en jätteviktig fråga att lyfta fram. Och sen jag tänkte också i koppling till Otsos text, jag tänkte vad Jasmin Gunnaratam och Gail Lewis skriver om tystnad och förlamning som känslor och just att kanske erkännande av de känslor är något sätt att gå vidare. Men nu har jag gått över tid och beklagar det, men tack. Och har vi nu ingen tid kvar? Det är helt lugnt. Det är lugnt, det är bra. Alltså, det finns en sån här idé om privilegium som en hammare. Liksom. Och en hammare kan man använda till att söndra saker eller till att bygga saker. Så du kan bygga ett hus och du kan ha sönder ett hus. Men jag tänker att i era båda texter så tycker jag liksom att det här är en tydlig hammare om man har blivit medveten om sin hammare och man gömmer den. Liksom. Men jag kan ju också referera till Sallas poäng tidigare att det är också en förlust, hela det här insikten om privilegier. Jag tror att vi faktiskt måste äta, så att vi avslutar här men pratar under alla pauser och allt det här. Jag uppskattar Minnas kommentarer massor. Tack Minna! Och vi är tillbaka här då 2:15. Vi ska ha en halvtimme till. Men var det längre? Ja, okej, så jag hade den. Okej, jag hoppas att ni hade en bra lunch. Välkomna tillbaka hit till seminariet Gränsdragningar och solidaritetssträvan, möten med nya andra. Vi har en 4:e session här ännu och jag ska bara meddela att det är en liten programändring. Anna Avdeva kommer att hålla sin presentation på distans och därför kommer hon in som den 3:e talaren här. Men annars följer vi programmet. Varsågod. Ja, hej. Jag är Olivia Mori och jag ska berätta lite om min text som jag har skrivit i boken som jag har kallat alldagligt gränsgörande och den gemensamma delaktigheten i gränsregimen. Och i det här kapitlet så undersöker jag då människor som har studerandes uppehållstillstånd i Finland och har arbetat vid sidan om. Och i kapitlet så tittar jag speciellt på hur gränsregimen genomsyrar de här studerandenas liv och gör sig påmind i alla vardagssituationer, både på högskolan, i arbete och i hemmet. Och jag tar fasta på speciellt hur den här gränsregimen är ett tidsligt system. Och det jag menar med gränser är här svårgreppbart, som också Helen nämnde. Jag tittar speciellt på de här uppehållstillstånd som vad heter det, jag känner mig jätteliksom så nu efter den där lunchen. Men jag hoppas att jag liksom klarar det här. Men uppehållstillstånd är en materiell manifestation av gränsen. Och det som jag vill liksom fokusera på i kapitlet är hur i vilka situationer som studerande migranter upplever att gränserna påverkar dem, men också att fokusera på möten mellan de som har en sån här tillfällig juridisk status och de som har uppehållstillstånd, som har EU-medborgarskap i Finland. Och det som jag också vill fästa uppmärksamhet på är vår gemensamma delaktighet i den här gränsregimen. Hur vi alla på något sätt, att det inte bara handlar om att studera de andra som har någon osäker juridisk position, utan hur de här positionerna skapas i ett dynamiskt förhållande med oss som befinner oss i en mer privilegierad situation, och hur vi som till exempel
universitetslärare eller arbetsgivare har en roll i att möjliggöra de här människornas studier här och allt som krävs för det. Jag kan läsa en liten upplevelse av en person som jag kallar Några, 32 år med ett uppehållstillstånd för studerande, magisters studerande i samhällsvetenskaper från västra Asien. Och jag frågar hur det är att ha ett studerandes uppehållstillstånd i Finland och han säger: det är bokstavligen skit. Jag vet inte hur jag ska kunna säga det bättre. Det kan inte vara så att man varje år måste möta höga krav. Och det sa det nu att orsaken för att kräva ungefär 40 studiepoäng eftersom Kela kräver det för finska studerande. Men det deporteras inte från landet. Det är inte samma sak att studera här i 3 år och att jag inte får studiepoängerna och de utvisar mig. Det är inte samma. Jag tycker den här årliga förnyande av uppehållstillstånd är jätteirriterande. Och här kan jag säga att nu har lagen ändrats så att det handlar inte mer om årligt eller att man måste, det är inte automatiskt bara ett ettårigt uppehållstillstånd. Och sådana här uttryck också som handlar om att det känns skit eller att man är skakig i rösten för att man inte vet vad man ska säga när någon frågar hur mycket studiepoäng man har, att kommer det att räcka och all sån här osäkerhet som också kommer fram i sådana här uttryck, så menar jag att formar migranternas subjektivitet och sociala världar och kan just fångas i sådana här uttryck och som pekar på den här spänningen mellan juridiskt byråkratiska strukturer och migranternas aktörskap och kapacitet att forma sin egen livssituation. Och man kan säga att i det här kapitlet så kan man peka på de som till exempel jobbar på universitet, vilken roll de har, men också andra medmänniskor. Att då man talar om alldagligt gränsgörande så kanske man ofta poängterar hur andra medmänniskor också blir någon sorts gränsvakter. Att man deltar i att sätta gränser och att se till att de upprätthålls. Men det vad jag vill påpeka också i den här delaktigheten är att man också har en möjlighet att tänja på gränserna tillsammans med personer som kanske behöver få ett uppehållstillstånd och vad man kan göra, hur man kan stödja människor att få dem. Så för att avsluta så säger jag att när vi alla blir del av den alldagliga och tidsliga gränsregimen där det inte endast handlar om bara någon sorts producerade andra, så blir vi alla delaktiga i att se till att med våra handlingar som arbetsgivare, universitetslärare eller vänner kan vi både förhasta att de här människornas framtider glider ifrån dem, men vi kan också poängtera, och ännu mer viktigare, att de som har medborgarskap eller en mer säker juridisk position kan delta i att förhindra att en del personers framtider glider ifrån dem på grund av det här tidsliga gränssystemet. Jag avslutar här. Tack. Jo, hej, kan ni höra mig? Ja. Ja, trevligt att träffas. Hälsningar från Oslo. Och jag är glad att presentera mitt kapitel att bli en god medborgare, rysktalande vårdarbetare i den svenskspråkiga äldrevården i Finland. Och min kapitel presenterar några av forskningsresultaten av min longitudforskning om rysktalande vårdpersonal sammanställd inom den svenskspråkiga finländska äldreomsorgen. Och jag startade min forskning 2021 och fortsätter det nu, så det pågår. Och min forskning började med mitt till viss del ganska personliga intresse
För jag var själv en av de få rysktalande som integrerades på svenska i Finland. Men min led var inte typisk eftersom när jag kom till Finland för 9 år sedan till Nyland pratade svenska, så jag kunde svenska och jag var en forskare. Men då började jag undra om jag var den enda ryssen som integrerades på svenska. Det skojar, men jag fick några frågor och första fallet finns det andra rysktalande och de rysktalande de är den näst största etniska minoriteten i Finland efter svenskspråkiga enligt statistiken, så finns det andra rysktalande som integreras på svenska och vem är dessa människorna och vad är deras yrken? Och den andra frågan var varför och hur människor väljer att integreras på svenska och hur upplever de integration på svenska. Och min professionell inriktning som bakgrund inom vård och omsorgsstudier samt jag blev äldre också, besatte min forskningsinriktning och jag vände mig till forskning om äldreomsorgen i Finland. Och jag tror att mitt kapitel kompletterar den kunskapen som producerad av mina kollegors forskning, särskilt Saga och Olivia, och den avslöjar hur rysktalande, liksom människorna från Nago, som Saga undersöker, är utmanade av att hitta balans mellan 2 nationella språk i Finland, så menar jag svenska och finska. Precis som många andra nykomlingar gör mina intervjupersoner sitt bästa för att vara ansvarsfulla och rationella aktörer och göra det bästa möjliga valet, vilket kommer att definiera senare deras integrationsled och öde för en lång tid framåt. Och på grund av bosättning i Nyland, som vi vet, det till övervägande del är finskspråkigt i motsats till Nago och Svenskfinland, Åboland, väljer de finska till en början. Men ändå kämpar de för att nå kunskaper och flytta finska. Samtidigt får de, precis som Olivias intervjupersoner, veta att det är knappast möjligt att få ett jobb utan flytande svenska eller finska. Och det är inte heller möjligt att fortsätta med eller vända till utbildningen som en alternativ. Och mina intervjuerade personer, precis som Olivias intervjuerade personer, som är studenter utanför EU och som kämpar ständigt för att legitimera sin vistelse i Finland och förlänga sina uppehållstillstånd. Kämpar mina intervjupersoner också ganska ofta för att säkra sin vistelse i Finland. Och liksom många andra invandrare måste de förse Migrationsverket lagliga grunder för att stanna i Finland och visa en säker källa till medel, så nämligen jobb. Och men för många rysktalande fortfarande handlar det att få jobb i Finland i allmänhet och att arbeta inom vårdsektorn i synnerhet, inte bara om dokument eller försörjning av familj, utan ett sätt att integrera och få mening av sitt personliga och professionella och sociala liv. Och det handlar också om att göra en god medborgare, vad som kallas to make a good citizen in English. Och även om många rysktalande invandrare i Finland inte ser vårdarbete som ett alternativ när de först kommer,
avslöjar de sen nu och ganska ofta plötsliga aspekter och sidor av det arbetet. Och det kommer att bli en möjlighet för dem att träffa nya människor och kommunicera med dem, bygga upp meningsfulla kontakter med lokalbefolkningen och med samhället och bli en del av det genom att lära känna människor och deras kultur. Och det är uppmärksamt att ändå är det antagligen inte den finska staten som låter mina intervjupersoner bli goda medborgare genom integrationen på svenska. Även om staten de jure tillhandahåller valet av integrationsspråk är det de facto tredje sektororganisationer liksom folkhälsan som säkerställer den möjligheten. Och intresserade för att utveckla och upprätthålla svenskspråkiga samhället i Finland söker dessa organisationer sätt på att få nya människor och integrera dem. Med andra ord fungerar Finlands integrationspolitik så att folk blir slussade till att integreras på svenska. Och detta innebär att finländska systemet begränsar människors personliga och professionella valmöjligheter och sätter gräns för hur många med utländsk bakgrund som blir en del av den svenskspråkiga delen av finländska samhället. Och samtidigt utmanar finska språket följaktligen utlänningarnas integration i den finskspråkiga samhället i Finland. Så det blir att lära sig svenska och att jobba som vårdarbetare för rysktalande invandrare är både medel till att integreras i särskilt det svenskspråkiga samfundet och i det finska samhället i allmänhet. Och arbetet ger dem en känsla av tillhörighet och av att vara välkomna i Finland. Och det här är avgörande i och med att de rysktalande jag intervjuade anger att de upplever att arbete är en grundläggande del av deras livsbana i Finland. Och den övervägande majoriteten av dem jag intervjuade ser inte på vårdarbetet som ett tillfälligt beslut för dem. Men tvärtom, de uttrycker antingen direkt eller indirekt en vilja att etablera sig professionellt inom värdesektorn och vårdsektorn och helst just på svenska. Så det är det. Tack så mycket. Jag kan bara ge ordet vidare till Salla Aldrin. Det behöver inte vara på ännu. Bara Anna hör att tack för ditt tal. Sallas tur att kommentera och sammanfatta. Okej. Yes, funkar det? Ja. För det första vill jag tacka för chansen att komma hit och diskutera mer det här projektet och särskilt de här 3 artiklarna. Det har varit jättegivande att läsa dem. Och som det där. Ja, på något sätt tänkte jag när Elina presenterade, jag måste lite börja från att det här hela projektet så jag läser en sån här, jag tror att det är en självhjälpsbok kanske så, eller något sånt. Och skribenten sa att idéer, att hon tänker att idéer är såna självständiga varelser som kan komma till en och sen om inte man värnar om dem så kan de få bort och de kan få till någon annan. Och så tänkte jag att en sån här bok och projekt om finlandssvenskhet i en sån här
liksom nutida kontext och liksom rasifierad och migration och allt. Att det är liksom en sån här idé som har cirkulerat. Det finns många som har tänkt på att den här boken och det här projektet borde göras och vi borde på riktigt tänka på den här finlandssvenskheten. Men den här idén har aldrig riktigt, ingen har börjat på riktigt ta itu med det och börja jobba, så den har liksom farit vidare. Och jag tror att det är jättebra att den har lite vänta och hitta er så att ni har kunnat liksom jobba med det, och också att på något sätt att diskussioner har mognat vissa och det har kommit nya, så att jag tror att det kan bli ganska att det är intressanta grejer som kommer ut. Men jag tänkte nu de här Annas och Olivias och Sagas texter, tack jättemycket. Det var alla superintressanta texter, och min första sån här sociologtanke var att vad är vits i vilka intressanta och relevanta material. Att alla, att varje, när jag läste så tänkte jag att de här studerande med liksom, att det är en superviktig grupp, att det är så olika, liksom, att vad det betyder att leva i den där gränsregimens liksom, tillfällighet och allt det där, att någon skriver om det här. Så jag tänkte att Nagu-modellen, att i en sån här kontext av liksom kritiskt tänkande och reflektion så superbra, och rysktalande vårdpersonal, att vården och hela det, så det är verkligen viktigt att tänka på att hur den här liksom hela, där finns mycket att göra. det där räcker till. Och så tänkte jag på något sätt med den där, att när det var i den andra sessionen med Liu Xin och Salla och den där Ali, att på något sätt den här möjligheter till tänkande och tänka på liksom det bortom det som vi vanligtvis tänka bortom de där liksom maktstrukturerna som på något sätt definierar oss, så tänker jag också att det finns här, att på något sätt tror jag ändå, kanske det är romantiskt, men det där, att det finns någonting i den där möjligheten att göra empirisk forskning där du kan faktiskt liksom titta utan att veta på förhand vad sker där, och titta på det där liksom småbrutningar, titta på den där olika temporaliteter. Det finns hårda gränsregimer, men det finns också sådana som vad du skriver som tänjande, att den här gränsgörande är både den här liksom att hur vi är delaktiga i att skapa maktförhållanden, men att vi kan också tänja, och det finns liksom och där tänker jag att helt sån att göra ordentlig empirisk forskning, så finns också de här potentialen för att tänka. Och för alla tänkte jag att jag skulle tycka, om jag tänker på den där boken, så tänker jag att det skulle vara jätteroligt om ni refererade till Liu Xins, liksom att ni samtalade, att det skulle finnas en samtal, för att det kom just den här tiden kom så tydligt i alla de här 3 texterna. Att det kommer den här väntande och gränsregimets tid kommer i alla 3. Men det finns också de här stunderna, de där moments, du minns jag inte vad det var, moments of something. Moments of singing fanns det i varje fall. Att det fanns liksom alla, att jag tänkte att det skulle bli, jag skulle åtminstone gärna se hur de här texterna skulle samtala där, och den här liksom just att Liu Xins, liksom din sån en teoretiska tänkande där skulle komma hit, att hur det samtalar med era empiriska material. Det tänkte jag så här om alla 3, men nu ska jag några frågor. Är det bättre att vi tar det så att nu har vi helt tid. Är det kivogare så att vi tar liksom en fråga och svar per tag, eller så att jag tar alla en tag? Whatever. Så jag inte talar så länge, så kanske om vi tar liksom en åt gången, och så kan man kommentera också om ni får några tankar så helt när som helst. Och jag klarar bättre kanske av mina papper om jag går i den ordning som de råkar vara här.
Och då är det Anna din först. Och nu, det som jag har mest som frågor så är kanske sånt som du inte så mycket presenterar nu utan finns i din text. Men då för det första så var det ju liksom en sån att man blev överraskad. Att de alla beskriver det här vårdarbetet och de här finlandssvenska vårdhemmen som jättefina och de har varit positivt, de har varit liksom negativt inställda till vårdarbete, men sen har de tyckt om att det är fint med vårdarbete och det är liksom, de har så fina kollegor och det finlandssvenska kulturen är mera social och öppen och de får på något sätt att det är fint att få ta del i en sån här lite en sån här högkulturell sammanhang. Vilket är ju förstås intressant att det är ju inte ett borgerligt, att kanske när vi sitter just här så tänker vi att det är naturligt, men att det där vårdhemmet så det är ju ändå liksom en arbetar liksom klassomgivning på det sättet förstås som det där som man vårdar kan ha olika klassbakgrund, men dina kollegor är ju ändå liksom, det är ju inte vi är inte på universitet eller någonstans utan det är ju ändå liksom så där arbetarsammanhang. Men du skriver här liksom det som du skriver om det finska språket här som en sån här icke-mänsklig aktör, att det blir liksom som i sån här actor network theory anda, och det kommer då liksom att på något sätt den där finska språket som är så svårt att lära sig och som inte att den där svenskan som är ändå liksom lättare att ta till sig och man kan utnyttja andra språk som man kan, så att den där finska språket blir då i det sammanhang som en sån här självständig aktör. Och där tänkte jag att jag skulle gärna ha liksom läst att jag tycker att du hade jättemycket olika sådana här självständiga aktörer i ditt material, att jag skulle också ha sitt vad heter det utbildning. Det var sådana som var utbildade läkare till exempel. Också det att de hade någon viss att läkare kunde ha till exempel en plan att nu jobbar jag inom den här äldreboende så att jag får liksom min kunskap i finska fixade till en tillräckligt hög nivå, då kan jag börja jobba som läkare. Så det kunde att utbildning som en aktör, arbetsgemenskap, eller liksom den här själva planen tänker jag, den är också som en aktör. Den möjliggör, om man tänker att vad som möjliggör och vad som hindrar olika saker. Uppehållstillstånd absolut som en aktör. Organisering av arbete tänkte jag som en aktör. Så jag tänkte att här fanns liksom en massa sådana olika aktörer, att den där finska språket blir lite ensamt där, att det blir inte så mycket av nätverk av olika aktörer i det där, att jag tänker att det finns liksom, att det skulle bli en ganska intressant att tänka att vilka olika icke-mänskliga aktörer finns det i ett sådant här sammanhang. Och sen hur man nu, jag har aldrig använt actor network theory, så jag kan inte de där begreppen på det sättet, men att du har delvis de här liksom icke-mänskliga aktörer kan du liksom identifiera och se. Sen finns det förstås de här gränsregimen och liksom som är mera sådana här strukturer, att hur man nu sen kallar det, så kan ni tänka på. Men det var ett sådant som jag kom att tänka på, att på något sätt en sån här komplicerad nätverk. Och de här kraven på språkkunskaper, kraven på liksom professionens godkännande och utbildning, så finns liksom som de här strukturerna. Och sen som en sån här som jag tänkte på, att de här överkvalificerade vårdare, att få det liksom utnyttjas deras arbets liksom professionella kunskap sen på något sätt i det där arbetet, fast liksom det är inte att de jobbar som då skötare, men de har ju en massa kunskap, så blir det liksom sån en inofficiellt utnyttjat där på arbetsplatsen. Vill du säga något? Jo, kan jag svara lite? Jo, tack för kommentar. Och
kanske ska jag börja med språket som en aktör. Och jag når finska språket som en aktör inom det som gäller integration. Så om vi kollar på integrationsled för de rysktalande, då blir finska språket en aktör. Och vad tycker jag om Actor Network, inte kanske särskilt Actor Network theory, men mer om new materialism, att olika saker och fenomen kan bli aktörer i olika situationer. Så det inte betyder att det alltid agerar som aktör eller beter sig som aktör. Och finska språket, like it turns out att det blir aktör när de försöker att integreras i Finland. Så det var menade jag. Men naturligtvis det finns många olika och andra saker som agerar som aktörer i olika situationer, och det är like, vad kallas det på svenska? Förlåt, svenska är inte mitt modersmål, men bureaucracy, och det är olika institutioner, liksom valvira och behov att godkänna kvalifikation. Så, och jag skulle säga att alla dessa saker, de producerar olika skedjor, och de kräver att rysktalande och de andra mänskliga aktörer och institutioner som de omkopplar ihop igen olika saker i olika skedjor, liksom vård. När man inte kan svenska tillräckligt bra börjar de använda olika strategier och verktyg för att producera vård för de äldre i äldrehus, och det är jätteintressant. Och vad som gäller, förlåt, kan du upprepa den sista saken du sa, din sista kommentar? Jag var bara nyfiken på ifall de här läkarnas professionella kunskap utnyttjas. Ja, de gör det och vanligen hjälper före bakgrund, professionell bakgrund och vetenskap när de skulle vilja få en högre position inom vårdsektorn. Till exempel de som är utbildade som läkare, då det är enklare för dem att passa tenta eller på arbetsplats eller på utbildningsinstitution av hur man delar ut mediciner. Så, eller passa några andra tentor. Så det hjälper dem mycket, och de använder det ganska brett. Jo, det gör man. Och eftersom min forskning pågår nu, så jag fortsätter det, ska jag se hur de använder det senare, inte bara i början när de måste plugga lite och godkänna deras kvaliteter, att de är medvetna som vårdpersonalen, men också senare vad händer med deras kunskaper och vetenskap senare när de är anställda som vårdpersonal. Tack. Kanske jag fortsätter sen och sen tar vi allmän. Ja. Sen följande har jag, här är Olivias har jag pappret. Och det där jag sa redan att det kändes som att vitsi vilken viktig material och viktigt det där viktigt ämne du har, och också den här artikeln så njuter jag jättemycket av att få ta del i. Här tänkte jag att på något sätt
nu när vi tänker på den här finlandssvenskheten, så i den här artikeln hade jag flera gånger kanske sån här känsla att vits i det här skulle jag vilja veta lite mer om, att här skulle jag vilja, och då ska du inte heller ta mina kommentarer som att nu skulle jag önska att du gör allt det här i just den här artikeln, utan att det finns liksom jättemycket öppningar till att vad du kan göra med det här materialet. Och delvis så tänkte jag att kanske det här sättet på vilket gränser också formar de som har medborgarskap. Så den blir kanske lite litet här. Att den tänker jag att skulle vara roligt att få lite mera ännu om den här delaktigheten. Att här är på vilket sätt den här gränsregimen påverkar i alldagligt liv och tidsmässigt studerandenas. Så det beskriver du jättebra, och det liksom blir det talades om sådana structures of feeling i Alice tal, så på något sätt den här studerandeskapet och leva med ständigt liksom hot om utvisning och ganska omöjliga krav, att om man tänker att de här finländska studerande har ångest inför de här kraven, så de måste inte jobba och vara rädda för utvisning. Att det är liksom det otroligt hård situation som utländska studerande. Och nu är det ännu liksom, är det den här att man får att det är också en sån här source of money sen för universiteten på sätt och vis, nu när det har kommit det här att man kan få inkomster med internationella program och så vidare, så det är lite ännu liksom ändra på det. Och tänkte, men sen tänkte en sån här, som jag tänkte att det här skulle vara roligt att ännu få veta mer vad den här som studerar international business i Vasa och jobbar som städare vid OA, att där gå in på något sätt, att vad blir den här situationen, liksom det att du städar där vid OA. Jag vet inte om hen studerar vid OA också, eller vad det är liksom då finska sidan. Och Åbo Akademi som universitet med minoritetsfokus. Och hela, att på något sätt tänkte jag där att där finns liksom säkert mycket som man kunde ännu liksom ta del av, och hur den här finlandssvenska institutionen som profilerar sig med kunskap om minoriteter hanterar hela den här gränsregimet. Att det finns den här hårda, och överhuvudtaget på något sätt finns här, det här liksom den mjuka finlandssvenskheten kontra den hårda gränsregimen, men att hur den här delaktigheten hanteras där i vardagen. Vill du säga någonting eller? Ja, tack för kommentarerna. Jag tror jag håller ganska mycket med om att det blir, just för att jag har studerat de här utländska studerandenas erfarenheter av gränserna, så blir det lätt fokus mer på dem, även om jag skulle vilja mera just genom deras upplevelser förstå vad vi kan förstå av de subjekterna som finns där runt dem. Lite som i ett nätverk, att hur de är delaktiga. Men jag håller med om att det skulle kunna komma mera fram. Och det som man ju oftast läser om i så här migrationsstudier blir kanske, eller om strävan till solidaritet och sånt, så handlar mycket om på något sätt hur bra, eller liksom hur medvetet bra de här personerna som försöker stödja till exempel migranter, hur de tar en roll som det, men att man kunde kanske mer kritiskt tänka kring det här just i termer av det som du kallar just mjuk finlandssvenskhet och kanske universitets vilja att inkludera utländska studerande, att
mer tydligt ta fram var de här var den här friktionsytan finns. Ja, tack. Och så till Nagu. När du pratade här så tänkte jag först att att Nagobor var ju inte handfallna och med ångest. Att de agerade. De gjorde saker. Det var inte liksom att det kan man ju också tänka på. Att varför är det så annorlunda? Vad är det liksom annorlunda? Förstås de valde inte. Det finns jättemycket som är helt olika i men att i den kontexten så kan man agera och göra och blir inte där och fundera på att kan jag göra det här och är det liksom vad är och det blir tydligt att det är en den där reflektion är inte ännu görande i den kontexten. Jag började titta på mina papper för jag skrev ner någon sån här som Otso tror jag du sa någon sån här att hur man på något sätt tänker att den här att bli medveten så redan på något sätt i sig gör att det på något mystiskt sätt skulle förvandlas till aktion, vilket det sen inte gör. Och så tänkte jag att förstås den här Nagu, att jag tänker åtminstone nu liksom så jag minns jag själv när det var liksom så den var ju så otroligt också sån här hoppingivande att det var så fint att du får lyssna liksom bland all den där liksom rasistiska liksom mediebevakningen och allt som sker på gatan och allt sånt så blir det någon sån här Nagu som tar tag i saker och men där tänkte jag sen att det som du kunde förstås att nu koppla till det här vithet och finlandssvenskhet just i det här tidigare att där finns säkert att den reflektionen att sen tänkte jag att där fanns inte så mycket tänker jag i de där citaten som du hade en sån här uttrycklig positionering som på något sätt sån vad vi Rita sa här på lunchen om iscensättning om på något sätt sån en godhet att det verkar åtminstone också det talesättet inte vet jag hur så är ganska praktiskt i vilka fall som helst att förstås finns det den här romantiseringen som kommer i hur man beskriver och vad man har talat om Nagu-modellen. Mm. Jag har mina papper. Och det som jag tänkte att jag hade någon sån en kommentar som jag ville säga när jag läste det där så tänkte jag på det där att det som är viktigt i ditt också är alltid att det lokala och det specifika. Och det tänker jag att här att på vilket sätt för att Nagu-modellen, jag har också studerat sån här integrationspolicy då, i tiderna och det finns alltid en sån här hopp om att nu har vi den här modellen, Nagu-modellen och så för vi den någon annanstans och så implementeras det och vi kan liksom göra best practices och så vidare och kanske den här visar att vi måste att saker händer lokalt. Och det händer på ett väldigt specifikt sätt lokalt och lokala politiken, till exempel bevaringen av den finska skolan, så blir det en viktig aktör och det liksom finns inte någon annanstans nödvändigtvis ett sådant lokalt intresse att ha en skärgårdsplätt vid liv i vintertid, att det lokala är liksom superviktigt. Sen tänkte jag att de där farliga männen av någon anledning kommer jag att tänka på. Nu har jag inte läst faktiskt någonsin hennes avhandling, men jag kommer att tänka på Agneta Maléns trygghetskänsla i skärgården och på något sätt den här fantasin om den trygga skärgården och sen de där farliga männen som att förstås nu vet vi ju inte att om det skulle ha kommit de där
asylsökande skulle ha varit också ensamma män. Så det kan hända att det skulle ha varit ganska intressant att se vad som händer. Att vissa av de här nagobord tolkar jag som att vill distansera från en sån här rasistisk liksom, diskurs genom att säga att tänk nu att du sätter 120-åringar. Och då vill liksom på något sätt, jag läser det som att man vill mera hävda att 20-åriga män är farliga än att rasifierade 20-åriga män är farliga. Fast det är liksom just i den... ja. Nu tappar jag helt och jag kommer inte ihåg. Men sådana kommentarer, tack. Tack. Det är absolut någonting jag funderar på med det här lokala och specifika. Och som tur så finns det vissa andra exempel som jag känner att det är så lika. Att jag vill dra paralleller till dem. Som det fanns ett annat litet ställe i Finland som heter Kyjärvi. Och där handlar det om att om de asylsökande skulle få stanna där så kan de hålla sitt fotbollslag. Och kanske sin bybutik eller någonting sånt här. Och vissa andra så här exempel på andra mindre orter runt om i Norden. Och sen med de här oroväckande unga männen så det fanns... Det är inte lätt. och det fanns mycket motstridiga röster också. Och sådana som sa att det är ju ändå de som behöver hjälp mest. Det är de vi borde ha tagit hit. De här familjerna är ju absolut i minoritet. Och att alla behöver trygghet. Och det att det inte händer någonting i Nago på vintern är ju en bra sak. För att det de som kommer från stridshärjade ställen minst av allt behöver är ju en massa happenings. Så det fanns olika idéer. Men jag känner det som var genomgripande var att en orsak som gavs till att det hade gått så bra var att det var så kiva att det kom familjer. Ska vi öppna till publiken? Ja, hej, jag heter Rita Pakvolen och jag jobbar som verksamhetsledare på Kultur för alla och vi jobbar med jag hjälper konst- och kulturaktörer med att jobba inkluderande och sådant. Jag lyssnade på det, Olivia, så tänkte jag just på det. En sak som vi jobbar mycket med är konstnärer och kulturarbetare som har en annan bakgrund än den finländska och hur de integreras. Och det här är ett problem som gäller liksom hela Norden egentligen. Det är inte bara Finlands problem, är att vi har en hemskt homogen kultursektor när det gäller vem som jobbar och vem som leder kulturorganisationer. Och nu har vi sen å andra sidan i Finland till exempel via Aalto-universitetet så har vi en stor grupp med människor som är professionella och utbildade. Men i och med att de har kommit igenom den där högskoleslussen och kunna studera och har studerat på engelska så har de inte nödvändigtvis fått finskan eller svenskan i bagage, vilket gör att samtidigt som de har blivit fullständigt integrerade i Finland när det gäller liksom nätverk, vissa slags nätverk, så har de samtidigt inte den här liksom samma möjlighet att jobba inom kultursektorn för att sen kommer den här språkliga barriären in, vilket är på sätt och vis liksom ganska intressant för vi har liksom en på sätt och vis en elit inom kultursektorn som samtidigt inte riktigt kan jobba inom kultursektorn på samma villkor som de finsk- och svensktalande. Och det här tänkte jag att det var hemskt intressant att någon gång kanske diskutera mer av. Det är någonting som vi jobbar mycket med och försöker fundera på. Och det är klart att sen går vi ju in och talar om hur man skulle kunna överskrida språkbarriären. Men sen finns det ju också, liksom, om vi tänker till exempel på ministerier och taike och sånt här som har de här språkkraven och var liksom man till en stor del jobbar med alla de här dokumenten som är skrivna på finska och svenska, så är där en sån här oöverskridlig barriär ibland. Och sen tänkte jag på ditt exempel om Nago. Jag tänkte mycket på till exempel i Dalsbruk och på Kimitoön så hade ju också funnits mycket sån här positiv anda
Och där finns ju också det att till exempel de ukrainska gästarbetarna har varit tidigare de som har plockat, eller som har funnits på gårdarna, och på det viset har det funnits enstaka liksom, till exempel bönder som tog till exempel ett jättestort ansvar nu eller de här senaste åren med att ta in ukrainska. Då handlar det ju uttryckligen om det att man har haft hjälparbetare, och samma gäller ju förstås också i Närpes, var det också finns en Närpes-modell för att hela tomatindustrin bygger på tillgången till gästarbetare. Så där finns ju också det där att vad det, just det där fotbollslaget, skolan eller sen gästarbetare, och där kommer kanske könsaspekten då är mindre relevant, snarare det att de har den här kompetensen att vara snabba tomatplockare och annat. Ja, tack. Jag tänkte bara svara snabbt på den här. Jag tycker det är intressant med den här så kallade språkbarriären, för att man nämner den så mycket, och till exempel när det kommer till studerande så handlar det jättemycket om att på grund av språkbarriären kan de inte få arbete, men det här arbetet som i praktiken skulle utföras eller många gånger på engelska, alltså att det handlar väldigt sällan om språket i sig, utan att det handlar om former av att förklara bort varför man liksom rasistiska strukturer som tar uttryck i språk. Men med det vad du sa så kan jag tänka att det på riktigt också handlar om språk, men det skulle vara intressant att helt så här praktiskt kartlägga liksom, när är den där situationen där man tycker att språk är liksom en oöverkomlig barriär, och liksom att vad kan man göra just i den här situationen? För att ofta blir det som, tycker jag, att man bara säger det som i största allmänhet utan att säga att varför är det här språket just så jätteoöverkomligt? Och jag kan förstå, eller det finns ju inskrivet i till exempel sådana här statsstrukturer om krav på språkkunnighet och sånt. Men om man tittar på att vad skulle den här konstnären vilja göra i den här situationen, och kunde det finnas någon möjlighet att fundera kring det här eller tänja på de här gränserna, så skulle det vara säkert, det skulle vara intressant att se hur mycket av de här språkbarriärerna som faktiskt finns kvar då när man försöker överkomma dem. Det gjordes en undersökning, alltså vi har jobbat ganska med flera olika projekt. Nu handlar det inte bara om konstnärer, alltså, sen är det ju teaterarbetare och sånt här, var man jobbar mycket med språk, men man kan ju göra flerspråkiga föreställningar, det är inte heller ett problem. Men det finns en undersökning som Kurator gjorde. Vi hade ett projekt var Kurator gjorde en sån här undersökning av konstnärer i Finland, bosatta konstnärers möjligheter att jobba och kulturarbetares. Jag tror precis som du att det är det som vi pratar också om med de som verkar inom de här, är att det handlar också om attityder. Alltså det handlar ju i första hand om attityder, men sen finns det ju förstås vissa sådana saker alltså vissa arbetsuppgifter var man jobbar med vissa dokument som är skrivna på finska, och så ska man producera dokument på finska för att det är det administrativa språket och sådant. Så det är ju sådana här praktiska frågor som man ska lösa inom den där organisationen. Men precis som du så tror jag att är vi alldeles övertygade om att det handlar mycket om attityder och att man helt enkelt liksom inte har tänkt igenom det där. Men får jag fortsätta och rikta en fråga till Anna? Om vi sa att de ryskatalande i Finland är den näst största språkminoriteten efter finlandssvenskarna, finns det inte något behov för läkare och olika skötare som kan ge vård på ryska? Jag skulle säga att det är en ganska komplicerad fråga, och I would like to refrain from answering, especially considering the contemporary political situation, because it's like really a political question, and it's a lot of rebuilding identities of many people. So as I said,
today I was also presenting, and my research is started around like Russian speakers, but like the Russian speaking is really wide, like it's broad definition, and it includes people from many post-Soviet republics who might previously identify themselves as ethnic Russians, but the citizens of non-citizens of Russia. And now I see the huge transformation, and I see a big request for national languages in previously Soviet republics. So I don't have answer to this question, and because like the process is going on, and like we'll see maybe in a couple of years. And also like considering that there is like Russia as a huge neighbor of Finland, I'm personally not sure that I would support the idea of provision services in Russian currently. So, but it's my personally professional position and point of view. So. Jag skulle bara vilja kommentera utan att egentligen själv desto mer ta ställning, men bara liksom kasta upp i luften apropå det här talet om språk som vi just hade här inom konsten och kulturen. Och det här är alltså som sagt en ifrågasättning, men inte en språkseparatistisk åsikt. Men jag tycker att det är intressant att vi talar om språk och språkgränser och krav på att människor ska kunna liksom jobba betydandes då liksom tala det inhemska språket. Men det som ingen säger rakt ut är att det handlar om engelskan specifikt. Ingen här nämnde ordet engelska, men det är det som det handlar om. Jag tycker bara att det är ganska intressant att vi helt liksom har omfamnat det här med risk att låta banal, men kolonialistiska språket och liksom kräver att det ska vara ett ytterligare modersmål i vårt land. Och jag själv som skriver på svenska tycker bara att det är men det är någonting värt att fundera på. Och utöver att skriva på svenska skriver jag också på engelska, för detta är mina hemspråk. Jag skriver inte på finska, och jag har tänkt ganska mycket på det här att jag är på sätt och vis alienerad i mitt hemland, för jag kan inte ta del yrkesmässigt i konstkritik på finska, bara för att jag inte känner att mitt språk räcker till. Det måste vara tillräckligt. Om jag jobbar som skribent måste mitt språk vara tillräckligt bra för att jag ska liksom ha någon orsak för mitt yrke. Så jag jobbar själv på engelska och anammar det här liksom, och det är väldigt vanligt i min umgängeskrets, och det är liksom ingenting konstigt. Men jag tycker också bara att vi inte per automatik ska glida in i det här. För vi talar inte om något liksom, tankar kring någon sorts utopiskt Babel här, eller liksom att alla ska få tala sitt språk, utan nej, alla ska sälla sig till ett specifik sorts engelska. Och det är liksom bara via det som man kan bli accepterad som någon sorts medlem i övre medelklass eller någon sorts elitsamhälle. Så ja, men att det är ingenting jag direkt vill ha en kommentar på. Jag vill inte det här är inte riktat till någon specifik. Jag vill bara säga att det här med engelskan är inte heller så där opolitisk och lätt lösning. Tack. Hej, jag heter Stefanie Lindberg och jag jobbar på Folktinget med integrationsfrågor bland annat, och det är därför jag sitter här idag egentligen. Och jag tänkte tacka er för att forskning kring integration i Svenskfinland, som tangerar Svenskfinland och som också tangerar integration på svenska, är någonting som verkligen det är en stor brist på i dagens läge. Ja, nu börjar den fungera. Och det här, ja, så jag vill rikta ett stort och varmt tack till er. Och sen tänkte jag också informera er om att vi ordnar ju tillsammans med Bildningsalliansen, vi ordnar i många år de finlandssvenska integrationsdagarna som brukar locka ungefär 150-tal deltagare. Och under den andra dagen i år, det vill säga det kommer att ordnas nu i år 4-5/10, så kommer vi också att ordna en forskarverkstad. Och jag tänker mig att det kanske kan intressera er som sitter här idag. Tack! Jag kan bara kommentera språket igen, att
Ja, jag tror att det är en bra poäng att utmana engelskan som någon sorts central norm eller krav. Men jag tror att det i många av de migranters fall eller många som jag har talat med och intervjuat liksom, i den här forskningen och min pågående forskning handlar exakt om liknande svårigheter som du tog upp, att just inte ha den tillräckligt bra finskan. Och att det är den där barriären. Att du pratar inte riktigt bra eller du pratar inte riktigt rätt fast det där språket i sig själv är liksom verkligen förståeligt eller helt tillräckligt för att arbeta eller liksom för alla människor, men att det är någon som har möjlighet att påstå att den inte är felfri eller liksom nativ. Så det och där är igen någonting som jag också känner igen mig i jättemycket. Så sätt man kan fundera på kring de här. Hej. Ja, intressant aspekt där med finskan. Därför att jag är själv invandrare från Sverige. Då visar det sig efter ett tag att det går alltså utmärkt att bo och leva här och bara tala svenska. Vilket jag har gjort i 4,5 år. Jag kan inte säga ett ord på finska. Men däremot så de där språkbarriärerna du nämner, de finns ju där. Dels för att finska är ett uraliskt språk som inte knyter an till europeiska språk, som skapar en inlärningsbarriär. Så. Den andra aspekten är att de som talar det språket har väldigt höga etableringshinder. Så jag var på universitetet i några år och då sa de att om du ska bli accepterad som finskspråkig så måste du uttrycka dig på poetisk nivå. Och då kände jag, okej, jag är ändå vuxen, det kommer ju aldrig att gå. Men jag tror att Finland, jag går en kurs på Haga Helia, Finlands historia, och forskar lite om språkutbredningen. Och så har jag lyssnat på Martin Hårdstedts presentationer. Martin och jag har snackat lite om det här. Och Finland är ju en smältdegel mellan den svenska kulturen som gav Finland upplysning, universitet och hela balletten. Och den, kan man säga, fenomanska kultur som kickade igång 1810 och sen fick en djupare manifestering i och med att det som blev Sannfinländarna etablerats 1860 eller något sånt där. Och där man kämpar hårt med att göra finskan, med argumentet att finskan är ett urspråk. Men internationell forskning visar att det aldrig varit så, utan att urinvånarna var samer. Och då ställer man ju frågan på sin spets. Varför anammar man inte svenskan när det ligger närmare engelskan? Och jättemånga människor i Finland pratar svenska. Och det skulle vara mycket lättare för invandrare. Jag är med på olika sådana språkcaféer. Och vi har invandrare som kommer dit. Andra utom mig då. För att svenskan är så mycket lättare att lära sig. Från engelska till svenska, det tar några månader bara. Medan finskan, det blir aldrig bra för att kravprofilen är skyhög alltså. Får jag lägga till kommentar om språk? Ja, jag skulle vilja säga 2 saker. Först, en sak som jag ser inom min forskning, att när man får en möjlighet att öva på språket går det bättre och utvecklas språket mycket. Och personer med vem jag pratade, de berättade hur bättre blir deras svenska när ni började praktiken eller jobba på arbetet. Men det kräver att de gör inte bara praktiska utmaningar eller tasks, men det finns människor som umgås med dem och det är jättehjälpsamt, särskilt för dem som har vänner eller kamrater
mellan boende, de som bor i äldrehem i Finland. Och det betyder och visar att vi måste stödja dem som vill lära sig språk, svenska eller finska, det spelar ingen roll. Och den andra sak gällande engelska skulle jag säga det är liksom anecdotal evidence. Men rysktalande är bäst med finska när de inte kan engelska. Och det visar också att när man behöver att umgås med olika aktörer och institutioner, så jag ser att det är jättefarligt med engelska och svenska, eller att hitta enklaste sätt att lösa problemet. Så vi måste vara uppmärksamma om vad är vårt mål och vad vi vill, så kanske vi kan lära nykommande människor både finska och svenska, och det ska hjälpa bättre än det funkar nu. Ja, tack. Tack Anna. Jag tror att vi har avslutat den här panelen med jätteintressanta diskussioner. Tack så alla för kommentarer, och förstås de här kapitelförfattarna för jättefina texter och bra presentationer. Tack publiken. Vi vill ännu sitta kvar en halvtimme, men jag tror att vi sträcker på benen i några minuter. Men vi vill liksom få era intryck och era tankar om vad vi ännu ska göra där för att få en fin bok ihop. Så gå inte ännu. Vi har en slutdiskussion, men bara en halvtimme. Men 2 minuters paus. Tack.
Okej. Jag tänkte bara för att Otso frågade då att jag skulle göra något. Du skulle Är den här på? Ja. Vi ska ju börja med slutdiskussionen då. Så jag drar slutdiskussionen, så vi fortsätter nu att diskutera om alla bidragen och alla tankar som ni har samlat kring dagens diskussion. Så om det har något väldigt, som ni vill bidra ännu med före vi avrundar. Ja, en sak som jag började fundera på som är relaterad till Elinas föredrag, kanske främst, men också Otsos bidrag, handlar om liksom på vilket sätt, vad ska man säga, det som tidigare var den här liksom drivkraften bakom transformativ forskning, eller liksom den transformativa forskningspedagogik, huruvida ni tänker att det har skett en förändring där. Och då tänker jag själv, när jag har talat med andra genusvetare till exempel, som beskriver att hur de har kommit till genusvetenskapen då när den fortfarande inte har varit alltså en integrerad disciplin, utan snarare liksom arbeta för att institutionaliseras som ett akademiskt ämne. Och då har liksom beskrivningarna av på något sätt den feministiska pedagogiken varit att den har varit transformativ och den har varit ögonöppnande och den har varit till och med revolutionerande eller liksom förändra ens liv, alltså ganska stora anspråk på många sätt. Och som nu kanske har erfarenheten av att man som liksom lärare blir den här, för att använda ett uttryck av Sara Ahmed, the feminist killjoy, som på ett visst sätt att studerandena kommer då till universitetet med en massa förväntningar eller föreställningar, eller åtminstone en kanske då mainstream-version av vad den till exempel intersektionella feminismen kan bidra med. Och att det skapar just den här typen av dialektik mellan ångest och förväntning. Och jag funderar då bara om ni har tankar om det, att på vilket sätt det här är en utmaning för en feministisk pedagogik, eller på vilket sätt kanske vi kunde tänka om den, eller ja. Nej, jag vill höra mera. Det kan vi ta mera. Jag vill gärna svara senare. Också ni som har suttit tysta och lyssnat, är det något som ni har tyckt att har varit viktigt eller givande under dagen? Så att vi får liksom lite feedback att vad skulle läsaren ta fasta på i den här boken? Bara för att det nu finns liksom tid och utrymme, inte för att det här ska vara en så hemskt klok reflektion, så funderar jag liksom att
man ska nog inte sådär tvinga att försöka hitta något som är gemensamt liksom, mellan de här, men ganska många ser liksom en sån där idé om ett finlandssvenskt handlingsutrymme som på något sätt också i någon sorts krisen är fel ord, men liksom att vi har någon sån här förhandling på gång kring vad man som finlandssvensk eller som svensktalande i Finland liksom kan göra, och när man ska sitta ner och vara tyst, och när man ska ställa sig upp och eller hur svensktalande man behöver vara för att, men kanske just det där liksom om en sån här förhandling kring handlingsutrymme. Kanske det nu handlar mest om den där idén om liksom att den där ångesten är så förlamande, och att den är så det är en sån känsla som liksom, som är så, den är så otroligt förlamande jämfört med nästan alla andra känslor. Jag skulle säkert kunna hålla på. Ja, tack. Jag tänkte mest liksom att det skulle vara roligt att i den här boken så, för jag tycker nog att det fanns mycket sånt som var gemensamt och ni diskuterar, men det kanske inte syns i det där, att det skulle vara bra att ni skriver ut det, och att det skulle bli liksom en diskussion mellan de här vithetsdiskussionerna eller vithetsforskning till de här just Nagu-bor, eller att där finns liksom mycket sånt och hur liksom att Elina, du beskrev på ett hemskt kiva sätt det, att hur ni har liksom tänkt på det där finlandssvenska, nu minns jag inte, men på något sätt så där som en fråga som öppningar och så vidare, men att där kanske sen att nu tänker att där finns sånt som kanske det är sånt som ni gör som kommer i något introduktionskapitel, för att alla ändå liksom har en sån här gedigen bidrag alla redan nu, att inte liksom så att det nu skulle ändras, men på något sätt att reflektera kring att vad berättar den här helheten nu sen om, och sådana lite obekväma förstås diskussioner blir det ju, och vill man liksom, vart vill man, vilka saker liksom tar man, men nu tycker jag att det är sånt som har väntat på något sätt ett bidrag. Sen kommer det andra bidrag, och man kan kommentera, så kan man kritisera varannan åsikt, men nu tycker jag att det finns liksom att det är viktigt att göra det. Jag vet inte, alltså en sak som jag vill fundera på, att har vi på något sätt kommit överens om att ångesten är förlamande, eller att ångesten är på något sätt slut? Ja, alltså åtminstone i min tolkning av den här vit medvetenheten, så är det inte alls liksom det att förlamas av ångest skulle jag inte tolka som vit medvetenhet överhuvudtaget, utan liksom det kräver vidare nivåer av på något sätt reflektion. Det är inte en speciell liksom medveten position att på det sättet förlamas av ångest, utan det kräver en kritik av den där första upplevelsen av ångest, eller på något sätt inkompetens eller impotens, eller vad man vill kalla det, liksom för att på något sätt komma vidare. Och att det är liksom det som jag tycker själv, både i den här forskningen och andra forskning som jag har hållit på med, att det är jätteintressant att möta forskningssubjekt som använder väldigt mycket samma slags mekanismer, samma slags litteratur och så vidare som du själv. Det vill säga, vad händer åt forskaren i en sån situation där du inte längre på det sättet kan, du har ingenting att sådär up one de här människorna, utan liksom det är på något sätt samma typer av liksom på sätt och vis liksom den analys som du gör i din analys av forskningssubjekten, någonting som människor redan håller på med, och den här typen av liksom subjekt som jag menar att det är väldigt intressant, och någonting som är liksom förvånansvärt utspritt. Liksom.
människor producerar hela tiden och ofta liksom väldigt privat med vänner, kanske sociala medier och så vidare, liksom många nivåer av analys av sig själv hela tiden, vilket är intressant. Jag tycker inte att den där ångesten liksom är speciellt intressant överhuvudtaget, eller liksom någonting som värdet på det sättet fastnar vid, utan att okej, du har en ångest liksom, sen kan vi gå vidare. Ja, men jag tänker på något sätt liksom att det att finlandssvenskheten på något sätt uppfattas som så vit, eller den är så liksom, att den är så på något sätt, det är en separatistisk plats jämfört med nästan alla andra. Liksom att det finns, om man nu till exempel klassrum som exempel, så finns det säkert inte i västra Europa liksom så mycket liksom vita klassrum, helvita klassrum som i finlandssvenska, kanske eventuellt på något sätt. Och att det förstås leder till alla möjliga frågor liksom, och känslor, och kanske den där diskussionen kring ångest är liksom konstig, men ändå den här tanken att det, och jag menar där rör vi ju alla oss kring det här liksom, att integrering på finlandssvenska och vad det skulle betyda och sådär. Men jag vet inte riktigt, har jag så mycket att säga. Men nu fortsätt du, rädda mig. Vill någon annan säga något? Jasmina, du får gärna säga. Tack. Jag funderar lite att skulle jag ta det här upp, men när du Pia pratade om finlandssvenskhetens vithet och så där, så jag bara undrar, det kommer lite kanske fram i era texter, men just att har det varit liksom ett medvetet val att och jag förstår att boken är liksom, projektet kring boken handlar om de där nya konturer och kanske blicken är så där framåt och man diskuterar inte historien så mycket, men just att det där liksom, om man nu sen pratar om vithet och rasism och språket i Finland, så det känns att man kunde ha en liten diskussion om historien också, men har ni kanske tänkt att ha det med i introduktion, eller hur har ni tänkt på det? Tack, det är en jättebra fråga och jag håller helt med. Jag skulle säga kanske att det finns en del relativt utspritt, men i alla fall finns en del väldigt bra forskning om historiska konstruktioner av vithet på olika sätt för vithet också. Liksom, vi måste specificera vad vi menar med vithet beroende på vilken på det sättet tid och klass och så vidare vi talar om. Ja. Och det har funnits liksom både i synnerhet före krigstidens forskning, så har det skrivits ganska mycket om både liksom finlandssvenskt håll, både säkert på SLS och sen också liksom finns den här klassiska Hämäläinen tror jag det heter på 85 Mongolia vai Germania, som där finns ett jättebra kapitel suomenruotsalaisten rotukäsitykset historiassa och liksom väldigt bra går igenom på det sättet olika raskonstruktioner och finlandssvenska ambitioner på att inte vara finnar och på något sätt bli accepterade i Sverige och så vidare och så vidare. Så den historien på det sättet finns, och eftersom ingen av på det sättet core-gruppen av det här projektet har varit historiker, så har vi kanske inte upplevt det som personligen meningsfullt eller som vår kompetens att på det sättet utvidga den historiska forskningen, men absolut tycker jag liksom det är viktigt att den kontexten på något sätt då finns till exempel i förordet med, som att det är mot en sån här bakgrund som de här diskussionerna sker, och till exempel den typen av vithet som jag talar om i min egen forskning, så kan vi liksom det fungerar på väldigt olika sätt än den historiska vithet där Finland och i synnerhet då liksom finlandssvenskar har försökt på något sätt vetenskapligt mäta och bevisa sin på något sätt eller liksom bli accepterade som vita. Att det har funnits, jag skulle säga att det finns liksom en lång ambition, strävan mot vithet, liksom vithets aspirational whiteness skulle man kunna säga, liksom bland både finsktalande Finland och finlandssvenska Finland, och den här fortgår på många sätt vi kan tänka på
om man skulle vara liksom samhällspsykolog eller någonting dit, att fundera på de här osäkerheterna som fortfarande, skulle jag säga, finns kvar i samhället. Varje gång som någon säger att Finland inte helt är en del av Europa, så blir vi alla jätteupprörda och så att liksom den osäkerheten inte försvunnit någonstans. Men det handlar om, ja, men det är jättebra poäng. Jag tror att vi kan ta en kommentar ännu och sen avsluta. Nu måste jag fundera. Jag lyssnar så aktivt på dig när du pratar, så jag tappar bort min egen tanke. Men det som vi pratade på pausen om... Förlåt. Det som jag har funderat mycket på å ena sidan liksom den här vithet och vit medvetenheten som ett slags sånt här, alltså hur man framställer sig själv och vad det skapar, och sen också hur det kopplas till klass och till akademisk kunskap och vad det är för ordval som vi använder och vem som har rätt och vem som... Det tänker jag att är ganska viktigt. Sen en annan fråga som jag har funderat på mycket är generationer. Och det ser jag i mitt eget arbete också. Alltså att de här begreppen förändras hemskt snabbt, och nu det som vi har sett i Finland är att de senaste 10 åren så är det hemskt många grupper som har organiserat sig och har fått mycket större svängrum och har sina förespråkare, talerör och många olika röster som driver olika frågor, men liksom ur samma grupp, vilket är otroligt fint och fantastiskt. Och vi har liksom det finns liksom ett mycket större rörelseutrymme, men sen samtidigt så är de inte nödvändigtvis att representera hela den där gruppen, utan en grupp som har tillgång till ett visst slags språk. Och det tänker jag att liksom och sen när vi talar om det finlandssvenska så finns det ju alltid bakom finns det också den här tanken om en minoritet och en språklig minoritet och rädslan för att vi förlorar vårt eget modersmål som ibland är förknippat med privilegier, men ibland är helt enkelt förknippat med att man inte kan finska så bra och att det är svårare att få arbete på om man då inte kan finska. Så att det är liksom det är en sån här just den här intersektionella analysen av liksom den här rädslan och vad den här rädslan liksom, och hur den kopplas till vithet, hur den kopplas till finlandssvenskhet och hur den kopplas till olika generationer, generationsklyftor och olika, ja, en sån här blandning av allt. Men det är några av de tankar som det här seminariet har väckt, att det skulle vara intressant att fundera vidare på de här, hur saker och ting relaterar till varandra och hur det hänger ihop med tid och rum. Men det historiska, absolut. Tack. Du hade en liknande kommentar som jag just hade också tänkt poängtera, att när du sa till exempel att de finlandssvenska klassrummen är kanske de vitaste i världen, så hur jämför man vithet om det handlar om tid och rum där det konstrueras? Men det är kanske någonting som också på kapitlen tillsammans kan fundera på. Nu får Elina ge de sista orden. Kom hit. Jag tänkte avsluta med mina egna anteckningar här under dagen och kanske försöka svara på hur jag liksom tänker kring de frågor som kom. Men sen fortsätter vi diskussionen. Det här är inte liksom slutordet, utan vi minglar sen och sen skriver vi nya böcker och det blir liksom mycket mer än det här. Men det där med språklig kompetens och vad jag skulle kalla perfektionism är nog ett fenomen som både finskan och svenskan i Finland har. Och hur ska vi komma vidare från det? Och vem får utmana det? Så att jag tycker att det här är en jätteviktig diskussion på SLS också, och det skulle vara en jätteviktig diskussion på SOS-kom, att hur gör vi med dessa miljöer som är viktiga och värdefulla att bevaras, men att öppna på ett sätt. Och min kollega Friederike Lübke här på Helsingfors universitet, som är
lingvist i afrikansk lingvistik menar att vi har liksom otrolig perfektionism kring vad som räcker som språkkrav. Och liksom, jag tycker att det här rummet idag har varit jättekiva för att vi har talat med olika brytningar och olika liksom, försök att tala perfekt svenska. Att hur räknas de vietnamesiska arbetarna i Österbotten som finlandssvenskar och när räcker det? Så att jag tror inte alls att de finlandssvenska klassrum är världens vitaste. Om vi följer Erik Allart som menar att arbetarklassen försvinner från Svenskfinland bara därför för att man slutar definiera dem som finlandssvenskar. Vad är det här konstituerande? Att om vi är överens, tror jag i alla tal idag, att andrafiering är en relationell process. Och det här liksom, vi ska inte tala om vara och vem som är, utan vad det liksom... Vad som skapas genom konstituerande skillnadsskapande akter, så är det inte bara det här subjektet och den som andrifieras och den som normaliseras, utan det här samhället och den här situationen som är det viktigaste. Vi ska kunna liksom försöka studera vad är det som uppstår när vi uttrycker vissa saker, till exempel då om finlandssvenskheten, så är det inte liksom primärt fokus på att bevara det finlandssvenska, utan se liksom att vad är dessa antingen välkommande gester eller liksom att vara bybo eller att våga vara aktiv. Så det är liksom processer som skapar gruppidentifikationer, men också mycket mera. Och vilka tystnader, till exempel det här Liu Xins exempel om vårt land, att har vi en uppfattning om till exempel en minoritetsstatus som möjliggör en tystnad om statsmaktens aktörskap, för att vi tycker att det hör inte till det här rummet, det hör till liksom regeringen, staten. Att när vi diskuterar det svenska i Finland så blir det där lilla och per definition på något vis mysiga, eller kosmopolitiska och mera öppna och liberala och toleranta. Att dessa liksom försök att essentialisera den där gruppen leder till en tystnad om att mycket av dessa exempel som fanns i boken, som är otroligt viktiga att lyfta fram, handlar om institutionella strukturer i statsmaktens regi. Och när vi har mera tid så skulle vi kunna liksom bena det här att det finns säkert en stor betydelse i vissa gester vid Vasa, den där utbildningen som den här personen går på, och en del är jättetrevliga att ta hem till sig. Men om Migri skickar en hem så är det inte liksom... det hjälper inte så långt. Vad är relationen mellan det privata och det liksom strukturella? Och jag tycker att till exempel då Annas arbete hjälper att se, eller det som Salla sa om det här, liksom icke-mänskliga aktörer och strukturer, att kanske det är också någonting som består av varje situation där liksom vi befäster den här möjligheten. Och den här liksom politiska ansvaret och engagemangen på liksom institutionell och politisk plan måste ingå i definitionen av Svenskfinland och i det ansvar, och inte liksom separera dessa. Jag tycker att många av dessa fina kapitel handlar om den här liksom, spänningen mellan liksom, att vilja separera det till någonting skilt från det strukturella, och vi vill visa på den liksom, strukturellas närvaro i dessa vardagliga gränsdragningarna. Så jag tycker att det har varit en jättefin dag, och får ni nya tankar så är det bara att mejla till skribenterna, men framförallt tack för att ni har sagt allt det som blev sagt idag och fått tankarna i gungning, och jag hoppas att vi vågar skriva många konstiga texter med
dåligt och jättebra och vackert och konstigt språk och inte se det som sista chansen att polera. Så jag tycker att det har varit jättefina diskussioner. Fint. Tack. Nu får Nina välkomna.